Särskilt välkommen till Anette Backlund, Ackalistan, som träder in som ny ersättare. Vidare välkommen Marie Fernstedt, också ersättare, tidigare invald för Nackalistan, men numera utan partibeteckning. Alla åhörare och Nackabor är varmt välkomna att lyssna på webben nu eller senare. Det går också alldeles utmärkt att lyssna på Nacka närradio. Med detta förklarar jag sammanträdet för öppnat. Då ska vi ta närvaron. Tack för ordet. Ja, då tar vi närvaron. Moderaterna är fulltaliga. Under tiden som vi ordnar med det tekniska och närvaron så ska jag göra er uppmärksamma på att vi har två av våra revisorer närvarande idag, nämligen Elisabeth Dert, Centerpartiet, sitter längst bak, och Lars Stenholm, Moderaterna.
Ja, då tar vi Moderaterna först. Rickard Herrey ersätts av Anders Brun. Filip Viljander ersätts av Per Norlin. Mikael Sandström ersätts av Elisabeth Engström. Helene Skanse ersätts av Filippa Althoff. Andreas Brännström ersätts av Johan Hiller. Då var Moderaterna fulltaliga. Går vidare till Centerpartiet. Johan Krog ersätts av Birgitta Rönnqvist. Ja. Fel. Johan Krog är närvarande. Kristina Låne ersätts av Birgitta Rönnqvist. Martin Hedman. Frånvarande, ingen ersättare. Gunilla Grudevall Sten ersätts av... Ursäkt. Gunilla är närvarande. Okay. Liberalerna fulltaliga. Kristdemokraterna fulltaliga. Socialdemokraterna då. Andreas Andersson ersätts av... Andreas är närvarande. Espen Björdal är här. Närvarande. Alva Dan. Alva Dan ersätts av Anders Torby. Håkan Atari Håkansson. Ersätts av Moska Hassas. Då är Socialdemokraterna färdiga, så här går vi vidare till Nackalistan. Konstantinos Irina ersätts av Pei Vidalin. Då är Nackalistan fulltaliga. Kristina Ståldal närvarande. Går vi till Sverigedemokraterna. Marie Jonsberg ersätts av Lars Alexandersson. Då var Sverigedemokraterna fulltaliga. Vänsterpartiet. Lisa Rasmussen ersätts av Emma Bonner. Då går vi vidare till Miljöpartiet. Desha Svenneborg ersätts av Anders Jakobsen. Nej. Andreas Jakobsen Rydstedt. Desha är här. Då var Miljöpartiet fulltaliga och därmed är närvaron färdig. Tack, då var närvaron tagen och då har vi kommit fram till punkt 3, val av justerande. Här är förslaget Gunnel Nyman Gräf, Socialdemokraterna, Hans Peters, Centerpartiet. Kan vi välja dessa? Svar ja. Och då äger justering rum tisdagen den 28 mars klockan 12.00 och det sker digitalt. Protokollsanteckningar och reservationer ska därmed vara inlämnade senast måndagen den 27 mars klockan 12.00. Då är det punkt 4. Punkt 4 som är då anmälningar från revisorerna, övriga anmälningar
samt meddelanden och tillkännagivanden. Det har kommit in en skrivelse från revisorerna, det är en revisionsplan för Nacka kommun 2023. Den är fastställd 2023-02-01. Det har inte kommit in några enkla frågor och därmed är vi då redo att ta oss an interpellationerna, ärende 6. Det är en interpellation, SFI, svenska för invandrare för flyktingar från Ukraina. Det är en interpellation från den 20 februari av Gunnel Nyman Greff, Socialdemokraterna. Och den är ställd till ordförande för nämnden för arbete och försörjning, Oliver Ekakting, Moderaterna. Innan jag släpper in talarna så ska jag bara påminna om att talartiden när det gäller interpellationer är 4 minuter, 2 minuter, 1 minut för talare 1. Och för övriga talare så är tiden 2 minuter plus 2 minuter plus 1 minut. Och varje talare får maximalt göra 3 inlägg. Och då tror jag att Gunnel Nyman Greff har, Socialdemokraterna har begärt ordet och därefter Oliver Ekakting, Moderaterna. Jag ber om ursäkt, Oliver Ekakting, Moderaterna hade begärt ordet först och därefter så är det Gunnel Nyman Greff, Socialdemokraterna. Tack så mycket för ordförande. Och till att börja med vill jag tacka Gunnel Nyman Greff och Socialdemokraterna för en relevant interpellation och inom ett kanske ännu viktigare ämne. Det orättfärdigare och oprovocerade invasionen av Ukraina berör mer än bara den ukrainska befolkningen och Östeuropa. Den berör hela Europa och därmed även Sverige. Vi i Sverige och i Nacka, vi ska visa solidaritet med den ukrainska befolkningen. Jag är stolt över att den här regeringen som har tillträtt har ökat det såväl humanitära som det militära stödet till Ukraina. För låt mig här vara tydlig. Den oprovocerade aggressionskriget mot Ukraina får inte segra. Ukraina måste stå som vinnare i det här kriget. Även vi i Sverige och i Nacka har, Nackaborna har visat solidaritet gentemot den ukrainska befolkningen. Migrationsverket bedömer att det bor ungefär 600 stycken ukrainska flyktingar här i Sverige, här i Nacka. Av dem är det ungefär den stora del av dem som kommunen faktiskt inte har någon vidare kontakt med. För att de bor hos sina släktingar eller andra Nackabor. Och det är någonting positivt, det som är att civilsamhället ställer upp. Och samtidigt så är det ungefär 50 stycken flyktingbarn som går i våra skolor och därmed lär sig svenska i våra skolor. Utöver det så finns det även möjlighet för de olika som ukrainska flyktingarna att lära sig idag svenska genom SFI från, eller svenska från dag ett som ges för våra folkhögskolor och andra studieförbund. Men det här finns ju ingen fastställd studieplan eller liknande så det är svårt att säkerställa kvaliteten på detta. På kommunstyrelsen förra veckan så la vi alliansen ett politikinitiativ där vi föreslår följande. 1. Att man uppvaktar regeringen om att flyktingar från Ukraina ska ha rätt att läsa SFI och att staten ska finansiera den utbildningen. Att man tar kontakt med andra kommuner i Stockholms län för att förhoppningsvis skapa en gemensam hållning kring SFI för ukrainare. Och sen så då till sist att ge nämnden en NAF för i uppdrag att utreda omfattningen, kostnader och andra konsekvenser om de ukrainska flyktingar som är bosatta i Nacka får möjlighet att läsa SFI och återrapportera till kommunen. Anledningen till att vi la det här förslaget är just för att kriget ser ut att bli mycket mer långvarigt än vad man först trodde. Och de här flyktingarna kommer förmodligen behöva stanna i Sverige längre än vad vi först befarade. Vi tycker att de ska ha tillgång att gå till läsas vid, därför la vi det här prinskansativet. Men vi tycker att regeringen bör ta ett ansvar här med finansieringen. Det idag är ungefär 30 kommuner i Sverige som erbjuder SFI för ukrainska flyktingar. Men ingen av dem ligger riktigt i närheten av Nacka. Och som jag sa, vi har alltså inte koll på hur många faktiskt ukrainska flyktingar som finns i Nacka. Och det skulle kunna vara många fler. Skulle det vara så att vi
helt plötsligt börjar erbjuda SFI för alla ukrainska flyktingar, så finns det en risk att många ukrainska flyktingar som ändå inte, som inte ens bor i Nacka, skulle vallfärda till Nacka just för att få läsa SFI. Det är faktiskt en skattebörda som inte vi skulle kunna lägga på Nacka skattebetalare. Det finns till exempel många andra exempel där Nacka har långt mer generösa regler gällande annan utbildning än vad resterande kommuner i vår närhet har, som gör att människor försöker fuska sig till att försöka läsa utbildningar i Nacka. Det finns till exempel när en person har försökt skriva sig i kommunhuset för att den ville läsa på Nackas komvux. Så därför så la vi det här polisinitiativet, för att vi vill dels se ett gemensamt tag. Helst ska regeringen ta ansvaret här, men om inte det görs så behöver det tas ett större ansvar kring i Stockholms län kring den här frågan. Jag vill avsluta med att den här, i lördagsintervjun för några veckor sedan, så sa migrationsministern att... Tack. Tack så mycket för ordet. Då går ordet till Gunnel Nyman Greff, Socialdemokraterna, och därefter Josi Rundqvist Sjö, Nackalistan. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag får tacka för svaret på interpellationen, och också glädjande att det nu finns ett initiativ i kommunstyrelsen. Kanske var interpellationen som vi lämnade in förra fullmäktigemötet lite ett bränsle på fyllnad när det gäller det. Men det här handlar ju om Nacka och inte om vad regeringen ska göra. Socialdemokraterna la ett initiativ i dåvarande Arbets- och företagsnämnden, numera NAF, för exakt ett år sedan, i mars 2022, om att vi skulle se till att de ukrainska flyktingarna skulle få läsa SFI. Snarare, och i april så beslutade den dåvarande, eller den majoriteten, alltså alliansen i Arbets- och företagsnämnden, att säga nej till det förslaget. Men i protokollsanteckningen så var man noga med att säga att i och för sig skulle man hålla huvudet kallt och hjärtat varmt, men man skulle också faktiskt titta på hur det här skulle utveckla sig under tiden om man skulle komma med några initiativ. Och det har man hittills inte gjort på ett år då. Nackas medborgare har tagit ett enormt ansvar för de flyktingar som har kommit hit från Ukraina. Men det sliter både på de som har tagit emot och de som är här att vara beroende av andra människors välvilja. Det finns en mängd människor som skulle kunna komma ut i arbete om de bara fick lära sig språket. Den nämnd som jag också sitter i och som Oliver är ordförande för har gått med rejäla överskott de sista åren när det gäller både SFI och Komvux. Det är alltså ingen fattig kommun, det är ingen fattig nämnd. Vi skulle mycket väl kunna gå före andra kommuner. Och det är också många kommuner ute i landet, precis som Oliver sa, som har gjort det här. Det skulle gagna kommunen, det skulle gagna de som är här i det, från det krig som liksom bara pågår och pågår. Att få en stabil tillvaro här i Nacka just nu. Oliver Rukatkin tar upp de som har fuskat när det gäller komvux. Det låter som det vore hundratals, det är det inte, det är några stycken. Och självklart ska man beivra fusk, men det tror jag att man kan göra här också. Vore fantastiskt om regeringen, och det tyckte jag den förra också skulle göra, kunde ta tag i det här. Men under tiden tycker jag att Nacka, som en rik kommun med många ukrainska flyktingar, kan ta ett större ansvar än vad vi gör idag. Och faktiskt påbörja arbetet med att tillåta SFI för ukrainska flyktingar. Då har vi också kommit en bit på vägen om regeringen tar sitt förnuft i fånga och ser till att vara med och finansiera den här verksamheten. Så, jag tycker att vi kan skynda på fortare. Jag tycker att vi kan göra mera. Men jag tackar ändå för svaret. Tack. Då går ordet till Josi Rundqvist Sjö, Nackalistan. Och därefter Henrik Frank, Socialdemokraterna. Nackabor, ledamöter, ordförande. Tack Socialdemokraterna för en bra interpellation. Nackalistan tycker självklart att det är viktigt att ukrainska flyktingar snarast får tillgång till svenskundervisning för att snabbt kunna komma i arbete. Och det här var precis som Gunnel Nyman Greff sa,
ett förslag som ni la i dåvarande arbets- och företagsnämnden redan i mars förra året. Strax efter att Ryssland invaderat Ukraina. Att SFI skulle tillgängliggöras för ukrainska flyktingar. Nackalistan sympatiserade redan då med intentionerna i förslaget. Och i tjänsteskrivelsen hänvisades just till att ukrainska flyktingar istället hade tillgång till alternativet svenska från dag ett. Att studera svenska via folkhögskolor och studieförbund. Men när Nackalistan ställde frågor om vilka folkhögskolor och studieförbund som erbjöd det i Nacka och hur många ukrainska flyktingar som man kan tänka sig använder sig av den möjligheten, så fanns det inga svar. Alliansen medger nu i interpellationssvaret att det inte finns någon fastställd studieplan eller liknande för svenska från dag ett, och därmed går det inte heller att säkerställa kvaliteten på undervisningen. Påpassligt nog så lägger Alliansen i Nacka den 16 mars, det vill säga först efter interpellationen från sossarna, ett politikerinitiativ om att ukrainska flyktingar ska få rätt att läsa SFI. Men såklart är det bättre sent än aldrig att ansluta sig till ett bra förslag. Då går ordet till Henrik Frank, Socialdemokraterna, och därefter Martin Säv, Liberalerna. Är den på eller? Yes. Av vad jag hör på det här svaret som vi fick alldeles nyligt av Oliver, så hör jag ordet vänta. Att vänta sig att en regering som lierat sig med ett parti som i grund och botten är främlingsfientligt skulle ta ansvar över de ukrainska flyktingarna i Nacka, det känns väldigt naivt. Och att vänta sig att en regering som inte tagit ansvar för till exempel energikrisen skulle ta ansvar över de ukrainska flyktingarna i Nacka, det känns väldigt tröstlöst. Och att vänta sig att en regering som hela tiden skyller ifrån sitt ansvar på andra och att andra ska ta ansvar över saker och ting, tror jag inte heller kommer kunna ta ansvar över de ukrainska flyktingarna i Nacka. Nacka, vi ska ju vara bäst på att vara kommun och en kommun som är till för alla. Och vi ska inte behöva vänta på att andra kommuner i Stockholmsregionen ska göra sitt. Vi hörde ju här tidigare att det är ungefär 30 kommuner i Sverige. Och då tycker jag att det är rimligt att vi i Nacka kan vara första kommun i Stockholms län i sådana fall. Vi ska gå i bräschen och skapa goda förutsättningar för flyktingar i Nacka, de ukrainska flyktingarna i Nacka. Och det här kriget har pågått och det verkar fortgå framåt. Så då kan man fråga sig, hur länge vill majoriteten vänta? NAFT går med ett kraftigt överskott som Gunnel tidigare nämnde. Och därför så tycker jag att vi bör lägga en del av det överskottet på de ukrainska flyktingarna. Att majoriteten nu har ungefär ett år efter vi la den här idén i nämnden har bestämt sig för att utreda det här, så ja, jag tackar för mig så länge. Tack, du får gärna återkomma. Då går ordet till Martin Säv, Liberalerna, och därefter Lars Alexandersson, Sverigedemokraterna. Fru ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, jag tror att vi egentligen är väldigt, väldigt överens om att vi ska se till att ukrainare får SFI. Så jag tror vi ska lägga tyngdpunkten på det och kanske inte vara så duktiga här inne på vem som kom på vad och när och var och hur. Det är också kanske intressant, men nu gäller det att få något gjort. Jag tycker då det som är taget och det förslaget här med de trepunktsmodellen här, jag tycker att det är bra. Vi har ganska snart ett möte i nämnden för arbete och försörjning. Så ska titta på det. Vi ska utreda vad det skulle kosta att införa det här samtidigt som vi uppvaktar regeringen. Och det har en viss betydelse trots allt, för att det finns 30 kommuner som redan har gjort det här. Men om vi skulle göra det skulle vi bli ensamma i Stockholm. Så en annan variant är också att vi ska ju titta ihop med kommunerna runt omkring oss. För att det finns exempel på, om vi skulle införa det här, att väldigt många andra vill gå i Nacka också. Så att då är det inte den här pengarna och överskottet vi pratar om. Utan då skulle vi i så fall få göra det åt många andra. För vi är duktiga här och det som vi gör är ofta populärt hos andra också. Så jag tycker vi ska se till att införa det här. Jag tycker de här punkterna är väldigt bra.
Och jag, det här ta kontakt med regering och så vidare, det har jag redan gjort. För att vi träffade den i regeringen som har ansvar för det här i helgen, och de jobbar på det här, och det handlar om ganska kort tid innan de ska komma fram en legal situation där vi kan erbjuda det här. Finansiering kommer ju ihop, men det får vi se hur långt vi kan komma. Men vi gör alla de här sakerna samtidigt. Så vi behöver inte tävla här inne, utan vi ser till att få det gjort istället. Tack. Tack, då går ordet till Lars Alexandersson, Sverigedemokraterna, och därefter Alena Djukic, Vänsterpartiet. Tack så mycket, kära åhörare, ledamöter, presidie. Kul att så många vill satsa på att hjälpa ukrainarna att få svensk undervisning. Det stödjer vi till fullo, precis som alla andra här inne. Huvudsakligen, kan jag tänka mig. Det har kommit upp en fråga, dels från Oliver och dels från andra, att det skulle vara problem med finansieringen. Vi har hört här idag att nämnden i fråga då NAFT går med överskott. Men jag skulle vilja lyfta en annan idé som vi har haft länge från vårt parti. Och det är hemspråksundervisningen. Eller numera säger man modersmålsundervisning. Och sucka inte nu, men den här har varit uppe flera gånger. Vi ger alltså 17 miljoner kronor i hemspråksundervisning som vi inte behöver göra. Vi ger det utöver lagen. Det vill säga Malmö förvaltningsrätt har sagt att om man inte har behörig lärare så behöver man inte ställa upp med detta. Om det nu är ett problem att ge ukrainare undervisning i svenska, ta dessa 17 miljoner, fördela om dem inom samma utgiftsområde så att de går från en hemspråksundervisning som vi inte behöver och som vi inte är skyldiga att göra, och ge dem till ukrainarna istället. Tack för mig. Tack, då går ordet till Alena Djukic, Vänsterpartiet, och därefter Kristina Ståldal. Hörs jag? Ja, tack. Ordförande, ledamöter och Nackabor. Jag vill tacka Socialdemokraterna för en viktig och bra interpellation. För drygt 30 år sedan var det ett annat krig som härjade i Europa. Det var då Jugoslavien som föll isär. Och det som skedde under det kriget var bland det värsta brott mot mänskligheten som vi har sett sedan andra världskriget. 1992 kom cirka 70 000 flyktingar från Jugoslavien till Sverige. Min familj var bland dessa. Och precis som många andra som flydde då tänkte mina föräldrar att de skulle åka hem så fort kriget var slut. 3 år senare var kriget slut och förödelsen i landet var enorm. Och värst av allt var att tilliten till grannarna var helt borta. Att åka tillbaka blev att stanna kvar, för det fanns ingenting att åka tillbaka till. Jag och min syster hade lärt oss svenska på förskolan och mina föräldrar hade börjat lära sig svenska. För de fick nämligen gå på SFI ganska omgående. Kriget i Ukraina har redan pågått i över ett år. Ett krig som precis som det i Jugoslavien präglas av nationalism. Rysslands invasion ser inte ut att avstanna i närtid. Och de människor som finns i vår kommun från Ukraina har redan själva skaffat jobb, blivit volontärer och försökt lära sig svenska på egen hand. Människor som har flytt ett krig ska utöver det, bara det traumat, inte dessutom behöva leva i ett mellanförskap i Sverige. Vänsterpartiet anser att kommunen behöver inte invänta regeringen, utan här kan vi faktiskt fatta beslut själva om att inrätta SFI för flyktingar. Tack! Tack! Då går ordet till Kristina Ståldal. Och därefter Esa-Pekka Örme, Sverigedemokraterna. Ordförande, ledamöter och Nackabor. Tack till Socialdemokraterna för en angelägen interpellation. Glädjande att Alliansen också i Nacka har tagit initiativ och uppvaktat regeringen i den här frågan som är så viktig. Tyvärr så har det inte hänt så mycket sedan de positiva signalerna kom från regeringen den 5 februari. Tiden går och Sverige släpar fortfarande efter jämfört med våra grannländer vad gäller bemötande av Ukrainas flyktingar i form av språkundervisning, arbete och bostäder. Kan Nacka som välbärgad kommun då istället själva ta initiativ och erbjuda kommunens flyktingar från Ukraina SFI-utbildning? Det skulle vara väldigt välkommet och säkert bra för framtiden också i Nacka. Om inte annat så tryck på regeringen lite mer så att de
agerar snabbare och att det blir verklighet. Tack. Då går ordet till Esa-Pekka Örme, Sverigedemokraterna. Och därefter Oliver Ikaktin, Moderaterna. Fru ordförande, presidiet, kommunfullmäktige och åhörare, tack för ordet. Och tack för mycket aktuell interpellation. Och tack för svaret och alla inlägg som har sagts här. Vi verkar vara överens om behovet. Nu är det bara frågan hur vi kan implementera den. Men det vore väldigt bra om Nacka skulle vara föregångare här. Jag upprepar inte de argumenten som har sagts här av min partikamrat Lars. Bara lite mer fakta. Sverige har tagit emot 50 000 flyktingar från Ukraina. Tyskland har tagit 1 miljon. I Sverige får en ukrainsk flykting 213 euro per månad. I Danmark 357 och i Tyskland 367. Här finns också förbättringspotential, men det är förstås på regeringens nivå. Jag vill också påminna alla här att vi har varje vecka 3 demonstrationer för Ukraina i Stockholm. Jag kommer att skriva en protokollsanteckning var och så vidare. Tack. Tack. Då går ordet till Oliver Ikak till Moderaterna och därefter Henrik Frank, Socialdemokraterna. Tack så mycket för ordet. Jag tänkte säga vad positivt att det finns en sådan enhet i den här frågan. Men jag blir ganska upprörd över det höga tonläget från Socialdemokraterna. Jag kanske är dags att påminna Socialdemokraterna om att det var de själva som från början sa att det var olagligt att skicka militärt stöd till Ukraina. För att sen vända sig och gick emot praxis. För att sen i grevens tid i sista minut ändra sig och säga att det var visst möjligt att skicka ukrainska vapen. Och det var bara oppositionen då som drev det här. Det är dags nog att sänka debattnivån lite grann. Och jo, fusk pågår. Och som jag sa, vi har inte ens koll på hur många ukrainska flyktingar som faktiskt bor i Nacka. Det finns stora risker med detta. NAVs överskott är ingenting som vi kan använda för i år, för det här. Och jag ser i underskrivs av vilka andra pengar vi skulle använda från NAVs budget. Är det kanske ekonomiska biståndet som vi ska använda för till det här? Och ifall jag ser ju positiva tendenser runt om i Stockholms stad, till Stockholms län. Till exempel så vill Moderaterna i Stockholms stad att man ska ukrainska flyktingar ska få gå SFI. Det finns alltså stora politiska enheter. Men i Stockholms stad så är det Socialdemokraterna själva som inte har sagt det här. Vi är tydliga och säger vad vi vill. Vi vill att ukrainska flyktingar ska få gå SFI. Men det krävs en större bild i det här än bara att Nacka ska gå först i ledet. Och man ska även vara tydlig med att det var inte som att socialdemokratiska regeringen visade några som helst tendenser till att vilja finansiera det här. Den här regeringen gör det. Så Socialdemokraterna, ner med tonläget för helskotta. Då går ordet till Henrik Frank, Socialdemokraterna, och därefter Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Jag vill återkoppla lite grann till det Gunnel nämnde, att vi har haft upp det här i den tidigare arbets- och företagsnämnden som nu heter NAF redan för ett år sedan ungefär. Och då la vi det där politikerinitiativet som Gunnel nämnde. Och jag ska citera det. Vi anser att ukrainska flyktingar snarast ska ha rätt till SFI för individens och samhällets bästa. För att de ska förstå viktig samhällsinformation, ta del av nyheter och ha en rimlig chans att använda sina utbildningar i det nya landet. Så då att majoriteten ett år senare har bestämt sig för att ge NAF i uppdrag då att utreda den här frågan, det tycker jag är sömnigt. Och är det så att ni är trötta på att styra, så är vi socialdemokrater, vi är redo att leda och styra Nacka. Tack så mycket. Bara för ordningens skull så betyder alltså NAF, Nämnden för arbete och försörjning. Med detta sagt så går ordet till Monica Brohede Tellström, Liberalerna, och därefter Gunnel Nyman Greff, Socialdemokraterna. Ledamöter, åhörare och presidium. Ja, jag vill egentligen försöka tona ner tonläget lite grann, för jag tror att det
I grunden håller jag med min partikollega Martin om att det är lite onödigt kanske att tjafsa om det. Men jag är inte en lika fin människa som Martin i grunden. Så jag vill ändå påminna om när vi nu pratar datum. Att redan 11 februari, jag är väldigt stolt över att min kollega Gunilla Grudvall-Sten skrev en debattartikel tillsammans med många andra liberala kommunalråd där man just uppmanade kommuner i Stockholms län och i hela landet att göra det här själva i väntan på att det blir ett beslut från regeringen. Och det är det vi genomför här nu. Så det var väl strålande att interpellationen kom ungefär samtidigt där. Men det var inte det som jag skulle upp och säga. Utan jag tycker att vi fokuserar väldigt mycket nu i debatten på en av tre punkter i det här initiativet som har lagts i kommunstyrelsen. Den första punkten. Och det som vore allra bäst, det vore att det här började gälla i hela landet. Därav påtryckningar på regeringen. Men vi har förståelse för att det inte går på en dag att fixa det. Därför gick vi till steg två i väntan på detta. Låt oss kroka arm med övriga kommuner i Stockholms län. Och se, kan vi göra det här tillsammans? För det finns en poäng i att det är ungefär samma regler som gäller i alla fall med grannkommunerna. Men ytterligare ett steg till har vi faktiskt tagit i punkten tre. Om vi inte lyckas med det, ja men låt oss då titta här i Nacka. Vad skulle det innebära om bara vi går framåt? Så vi tittar ju på alla de här tre stegen. Glöm inte det i det här. Jag tycker det är viktigt att man faktiskt jobbar brett och på alla plan. Det bästa vore om alla i hela Sverige kunde göra det. Näst bästa vore väl om vi i Stockholms län. Men lyckas vi inte med det, ja men då är vi beredda att titta på vad innebär det om vi gör det själva. Det vore tråkigt om man efter den här debatten får bilden av att vi skyller ifrån oss på någon annan. Regeringen eller Socialdemokraterna. Det kan vi inte göra, vi tar ansvar. Då är det Gunnel Nyman Gref, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter och åhörare, det handlar inte om en tävling, det är inte det som är grejen. Utan det är en viss otålighet från oss för att vi faktiskt väckte det här för ett år sedan. Och för att vi också möter folk ute i Nackasamhället som är bekymrade och trängda för att de inte kommer vidare i livet. Alltså ukrainska flyktingar. Och vi har ingen tanke på att ställa grupper mot grupper. Hemspråk behövs mycket väl. Det kan handla om finska, somaliska eller vad det nu kan vara. Så behöver man sitt språk med sig om man har kommit hit som flykting. Att prata om att höja tonläget och sen säga lite höja tonläget själv väldigt mycket och säga en massa saker. Det blir inte riktigt trovärdigt. Låt oss ta diskussionen vidare i nämnden för arbete och försörjning. Låt oss kroka arm, som Monica säger. Och vi har absolut ingenting, vilket jag sa i början, emot de punkter som ligger i initiativet till kommunstyrelsen. Det är bra. Och det nämnde jag inte i början, men jag har stora förväntningar på Liberalerna efter att ha läst debattartikeln där Gunilla Grudvall-Sten har skrivit under. Så jag förutsätter att det här kommer gå fort, att vi gör det snabbt och så kämpar vi på alla olika linjer. Men vi som är förtroendevalda i Nacka tar också ansvaret för vad vi i Nacka kan åstadkomma med våra politiska beslut. Då har jag ingen mer på talarlistan. Kan diskussionen därmed anses avslutad? Och kan vi därmed också anse att denna interpellation är besvarad? Svar ja. Då har jag noterat en protokollsanteckning från Sverigedemokraterna. Och då är frågan, finns det ytterligare någon? Då går vi vidare till en protokollsanteckning från Nackalistan också. Tycks vara allt. Då går vi vidare till nästa interpellation, punkt 7. Hur mycket kommer upphöjda saltförbanan att kosta i förhållande till nyttan? Det är en interpellation från den 20 februari av Kristina Ståldal och den är ställd till kommunstyrelsens ordförande Mats Gerda, Moderaterna. Kristina Ståldal, varsågod. Tack, ordförande.
tror att det är lite problem här. Så, tack. Och jag har fått svar, lite svar på dem. Och jag har också läst mig till en del svar i handlingar från kommunstyrelsens stadsutvecklingsutskott. Ursäkta. Det finns nu alltså ingen intressent som vill driva de här lokalerna under upphöjningen som var tanken från början. Då marknadsfördes det som ganska stadslika och spännande lokaler. Det var restauranger och det var kultur och lite blandat så här som skulle kanske också hjälpa till med finansieringen av upphöjningen. Den delen är nu avförd från dagordningen och man gör inte heller en detaljplan av det här området. Och då kan man undra, hur förankrad var den här visionen egentligen när den lanserades för politiken? För det var ju en sån här godbit som såldes in liksom, och som man en del kanske tyckte var väldigt lockande i sammanhanget. Men nu är det borta. Hur pass bra undersökt hade man gjort för att veta om det här var realistiskt eller ej? Tiden för att bygga den här upphöjningen utan att orsaka mer kostnader och störningar för Nackaborna, den är ju begränsad. Kostnaden kommer att i största delen ligga på Nackas invånare och beräknades tidigare för några år sedan gå omkring på ungefär 700 miljoner kronor. Nu är det väl närmare 1 miljard taket snarare. Eller kommer det att bli innan det blir färdigt. Fråga 3 och 4 om tidsvinst för att då bygga den här vägen som förbinder söder med norr och bygga ihop den här delen. Den är ju väldigt begränsad, den får jag inte svar på, det verkar inte som man har analyserat det. Det var också en viktig faktor i den här saken med upphöjningen. Upphöjningen är ju inte viktig egentligen för Saltsjöbarans framförande eller tätheten i trafiken eller så. Man kanske istället kunde titta lite mer på att bredda och undergången under Saltsjöbanan som nu är väldigt bedrövlig faktiskt. Trång och inte alls trevlig eller så och inte säker för många. Då skulle man kunna få både cyklister och gångtrafikanter att färdas norr-söder lättare utan att göra den här dyra upphöjningen till exempel. Däremot inte bilar utan de får ju åka de vägar som finns idag som är alldeles i närheten. Sen frågan om kostnad i proportion till den här samhällsnyttan. Är det värt för Nackaborna att betala kanske upp mot 1 miljard och så. Alla övriga lösningar måste noga analyseras tycker jag med tanke på den ekonomiska utvecklingen. För det går ju på skatten det här. Så Nackaborna får slanta upp de här pengarna för att få till den här upphöjningen som egentligen inte är helt nödvändig. Har vi en sån stor nytta av just den här förbindelsen som upp mot 1 miljard i kostnad? Jämför vad boborna får betala för att ta sig från Nackaön till Bo när de betalar för bro att köra över bron. Tack. Tack, då går ordet till Mats Gerda, Moderaterna, och därefter Esa-Pekka Örme, Sverigedemokraterna. Tack så mycket, fru ordförande. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Men det är så att Kristina Ståldal ställer ju ett antal frågor. Relevanta frågor, absolut. Men det går inte att ge svar på dem idag. För ett år sedan ungefär så tecknade vi, sa jag här inne i salen,
till en avsiktsförklaring med Region Stockholm om Saltsjöbanan, om trygga Saltsjöbanan för framtiden. Med modernare vagnar, tätare trafik, på alla olika sätt liksom trygga Saltsjöbanan. Och det syftet med det är ju inte att det ska bli några minuters tidsvinst för några bilister, utan något helt annat. Det vi vill göra med Sicklaområdet, den andra frågan förutom Saltsjöbanan, det är ju hur ska vi utveckla hela Sicklaområdet, Sickla köpkvartersområdet. Då ser man att en nyckelfaktor där, det är att öka accesspunkterna in i området. Det blir för sårbart annars. Ytterligare en aspekt är att vi vill ju ha en trivsam, bilfri park i Kyrkviken. Då måste man leda om trafiken, för där går till exempel bussar idag på Järlaleden förbi Ekudden. Den här lilla gångtunneln som Kristina Ståldal pratar om, som vi nu alla kan tycka är ganska otrivsam, sådär, den går inte att bredda. Och skulle nu göra det i alla fall, man skulle kunna bredda den, så kommer inte bilar eller bussar upp på Värmdövägen. Den är för smal och det finns en bergväg på andra sidan den tunneln. Du kommer liksom inte upp. Ska vi leda om busstrafiken från Järlaleden och in under här? Ja, då måste man göra någonting annat. Och de har tittat på olika alternativ. Gräva ner Saltsjöbanan eller höja upp Saltsjöbanan. Eller ha en planskild eller en plankorsning så att det åker rakt över. Som man har i kanske Hammarby Sjöstad med tvärbanan. Det sista är inget jättebra alternativ. Det är bromsa trafiken om vi nu tycker att Saltsjöbanan ska gå rätt ofta. Att gräva ner Saltsjöbanan under, det blir ännu dyrare. Och då återstår alternativet att höja upp Saltsjöbanan. Och det är det vi, liksom de flesta här inne, har landat i. Att, ja, men då tittar vi vidare på det. Och då kommer ju ett genomförande finansieringsförslag till fullmäktige här under året. Och då kan vi säkert svara på flera av de frågor som Kristina Ståldal ställer. Men jag måste ju också säga då att det finns inget intresse för lokaler under Saltsjöbanan. Ja, det är för tidigt att svara på det också. Det är ett lösryckt påstående som vanligt från Kristina Ståldal. Utan relevans i det hela. Sen är det inte heller tänkt att det ska vara liksom några affärslokaler under här ska betala upphöjningen. Så mycket pengar tjänar man inte på en restaurang under där. Utan det är många som ska bidra till den här finansieringen av upphöjningen. Andra exploatörer som finns i området för möjligheten att bygga mer i Sicklaområdet, nya bostäder, nya kontor, de är ju med och finansierar den här upphöjningen. Vi vill ju ha bostäder till exempel utanför på den stora parkeringsplatsen. Det är bättre med använd yta att ta bostäder och kontor än att ta parkeringsplatser i ytläge precis utanför Systembolaget och villor som finns där. Ja, men då måste vi ha fler accesspunkter. Då får ju de också vara med och betala för att det ska vara möjligt att bygga mer. Det är så hela upplägget ser ut. Det är inte någon enstaka affär under upphöjningen som det handlar om. Även om de kan bidra liksom lite grann på marginalen såklart. Jag hoppas verkligen, då vill jag gärna säga, att vi får till bra och trevliga miljöer omkring upphöjningen. Att det inte ska bli blåsigt eller otrygga områden. Att det ska bli tryggt och fint och trevligt och gärna restauranger och butiker istället. Men det tar vi ställning till senare under det här året. Tack så mycket. Tack, då går ordet till Esa-Pekka Örme, Sverigedemokraterna, och därefter Johan Krog, Centerpartiet. Fru ordförande, presidiet, kommunfullmäktige, åhörare, tack för ordet. Tack för en mycket bra interpellation. Tack för svaret också. Jag är mest intresserad av det här med stängningen. Ni vet alla att Saltsjöbanan är stängt nu i år, och det är ganska nödvändigt för att den ska fortfarande vara den pulsåder för pendlare som den är. Men den andra delen, att det skulle stängas både 2025 och 2026, det är fullständigt oacceptabelt för pendlare, de som använder Saltsjöbanan. Pendlarna orkar inte med den störningen. Och det behövs politik som är jordnära och utgår från vad de som använder Saltsjöbanan vill ha. Säkra, regelbundna, pålitliga kommunikationer. Jag vill här citera Voltaire, vilket är en fransk kille längre. Den bästa är den godes fiende.
Det finns också en miljöaspekt här. Nämligen idag ersätts Saltsjöbanan av ett otaliga busslinjer. Och som skulle i så fall behöva köra 3 år istället för 1. Tack. Tack, då går ordet till Johan Kråg, Centerpartiet. Och därefter Lina Olsson, Nackalistan. Tack så mycket ordförande, fullmäktige åhörare. Apropå den miljömässiga aspekten som precis tog upp så körs SLs bussar sedan många år tillbaks helt på fossilfria bränslen. Så det är nog redan hanterat. Jag tycker att det är spännande att den här interpellationen kommer upp och jag tycker att det är bra att vi diskuterar för det blir väldigt klargörande vissa saker. Och som Mats nämnde och som jag gärna vill förstärka så är det ju så att flera av oss här inne vill ju gärna se Kyrkviksparken som en fin, trevlig park där det inte går någon biltrafik. Och ska man lyckas åstadkomma detta så är det, måste man göra den här upphöjningen för att knyta ihop Plania-vägen med Värmdövägen. Om vi inte gör det så går det inte att skapa någon bilfri park i Kyrkviken som många av oss vill. Jag försökte forska lite här nu, hur står det faktiskt till med det? Vad tycker de olika partierna? Och det, vad jag kunde hitta så har väl i princip alla partier sagt att de vill det här, förutom Nackalistan och uppenbarligen Sverigedemokraterna. Och jag tycker att det är synd, för att jag ser verkligen fram emot att vi får den här bra och bilfria parken. Men vem vet, debatten fortsätter och vi kanske får klargörande besked för några till. För är det så att man är emot upphöjningen så är man också per definition emot en bilfri och fin Kyrkvikspark. Tack så mycket! Då går ordet till Lina Olsson, Nackalistan, och därefter Henrik Junosson, Socialdemokraterna. Tack för ordförande, ledamöter, åhörare och tack till interpellanten för en bra interpellation. Nackalistan har yttrat oss i ärendet om upphöjd Saltsjöbana många gånger i miljö- och stadsbyggnadsnämnden 29 maj och 31 augusti samt i kommunfullmäktige 16 maj där vi yrkade återremiss på 5 punkter i ärendet om avsiktsförklaring för Saltsjöbanan. Just på grund av att vi ville bryta ut beslutet om investering i upphöjd Saltsjöbana från de övriga helt nödvändiga åtgärderna som främst regionen genomför för att rusta upp spåren och byta ut fordonsparken för en modern och funktionsduglig Saltsjöbana som vi ju alla är för. Att kommunen valde att fortskrida projektet utan en detaljplanändring, det omöjliggör att utforma ytan under järnvägsbron för butiker och verksamheter som tidigare planerat. Kvarstår gör då fördelarna att Planiavägen kan förlängas till Värmdövägen, vilket möjligen skulle kunna innebära en framtida avstängning av Järlaleden, men det är inte alls säkert. Tvärtom så är det inte utrett och det var inte heller med i den trafikprognos som gjordes av Trafikverket för trafiken i Nacka 2040. Dessutom så en upphöjd Saltsjöbana delvis ökar barriäreffekten i Kyrkviksparken eftersom den höjs upp lite grann, vilket gör att barriäreffekten ökar, men man kan fortfarande inte passera under därför på grund av att den höjs inte upp tillräckligt mycket på grund av att en järnväg får inte luta mer än, jag tror det är 0,5 promille. Så att vi anser faktiskt, precis som alla andra här, att det finns ett antal väldigt stora fördelar med det här projektet. Att det är möjligt med buss- och biltrafik och cykeltrafik i Sickla. Men vi ser också att det är enormt stora kostnader. De här 800 miljonerna som till 85% ska finansieras av skattebetalarnas pengar i Nacka kommun. Det är dessutom i 2018 års penningvärde. Och efter det så har ju kostnaderna för alla sådana här projekt ökat väldigt väsentligt. Så att vi ser att det finns stor risk för en kraftig fördyrning. Så därför hade vi velat se att det här beslutet var utbrutet från de andra besluten i Saltsjöbanan. Så att vi kan få en rimlig kostnadsanalys och risk- och konsekvensanalys innan vi slutligen tar ställning till projektet. Tack för ordet. Tack, tog ordet till Henrik Unosson, Socialdemokraterna. Och därefter Kristina Ståldal.
Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Jag tycker att det är en bra interpellation och det är många bra frågor som Kristina ställer. Men jag tycker också att det var ett mycket bra svar som tar upp de frågorna. Och där får vi väl så att säga återkomma och ha en bra debatt. Upphöjningen är en viktig del för att ta bort barriärerna som är i Sickla och öppna upp området. Och precis som andra sa så handlar det om att kanske skapa en större park runt Kyrkviken och få möjligheten att få bort busstrafik och biltrafik från området. Så att jag tycker att det är bra att vi diskuterar den, men jag tycker att det har varit ett mycket bra svar av kommunstyrelsens ordförande. Tack så mycket. Tack, tog ordet till Kristina Ståldal. Jag vill bara citera lite ur KSSU apropå det som jag hörde om att det inte var säkert, och det kanske inte är säkert, men det står ändå så här. I dags, och det är KSSU 14/3. I dagsläget finns ingen intressent som vill uppföra, äga och driva verksamheter i lokaler under bron. Därmed är det inte längre i dagsläget aktuellt med lokaler under upphöjningen. Så det är alltså inga fria fantasier från mig. Och sen så har jag ställt den här interpellationen för att jag tycker att det finns brister i underlag. Nackaborna vet inte tillräckligt mycket om det här projektet. Jag tycker att det är väldigt många frågor som jag har ställt här som jag faktiskt inte har fått svar på. Och jag tror att de svaren finns. Det är bara att man kanske håller på dem för att de kanske inte är tillräckligt bekväma. Men svaren finns. Alltså, frågan är, ska vi ha en park för 1 miljard kronor eller någonting sånt? Och det är sådana saker som Nackaborna behöver få ta ställning till. Jag säger inte att jag är emot det, men jag vill ha tillräckligt med fakta, ordentliga underlag. Ungefär på samma sätt som vi krävde när det gällde Mysjö simhall, som vi fick först nu istället för att få det från början. Tack. Då gror det till Mats Garda och Moderaterna. Ja, men tack för ordförande. Och det är precis de svaren som kommer när vi får det här förslaget till finansierings- och genomförandeavtal. Det är då man kan få svaren på alla frågor. Vad kostar det? Vem kommer att betala? Blir det för dyrare eller inte? De andra frågorna som du ställer, Kristina Ståldal, här. Om verksamhetslokaler eller om tidsvinst för bilister. Nej, jag vet inte vad det blir för tidsvinst för bilister. Det beror på naturligtvis från var man åker och vart man ska. Om det står i proportion till tidsnyttan. Ja, det är en väldigt subjektiv fråga faktiskt. Men det handlar ju inte om tidsvinsten, utan det handlar ju om att möjliggöra en utveckling av hela Sickleområdet. Att öka framkomligheten, minska Saltsjöbanans barriäreffekt. Alltså jag älskar Saltsjöbanan, den är jättebra. Men den är ju också samtidigt i det här läget en barriäreffekt. För det kommer inte liksom norrut eller söderut. Och det vill vi åtgärda. Och en utveckla Sickleområdet vill också skapa en fin bilfri park i Kyrkviken. Då måste man göra någon slags åtgärd. Och Nackalistan kan ju aldrig, eller Kristina Ståldal, ta ställning till vad ska man göra. Utan det ska bara utredas och utredas och utredas och utredas. Utan att veta vad man vill egentligen. Vi måste ju peka och ha en idé om vart vi vill. Och sen får vi utreda det. Och sen kan man ju ändra sig för att det blir för dyrt. Eller det finns massor med andra konsekvenser som man inte har tänkt sig i förväg. Men att inte ens veta vart man ska någonstans. Det är ingen framkomlig väg om man ska skapa en positiv framtid faktiskt. Då är talarlistan tom. Är diskussionen därmed avslutad? Svar ja. Och då frågar jag, kan interpellationen med detta anses besvarad? Svar ja. Nu är klockan 18:01 och det innebär att mitt förslag är att ärende 8 nästa interpellation, att vi bordlägger den interpellationen, och om vi hinner så tar vi den efter våra beslutsärenden. Kan vi göra på det sättet? Svar ja. Då ska vi göra ett nytt upprop innan vi fortsätter, och då frågar jag för enkelhetens skull
om det har skett några förändringar i partierna. Så får ni vara vänliga och meddela detta nu. Det är inga andra förändringar. Då kan vi notera att vi har gjort upprop och att vi är nöjda så långt. Då har vi kommit fram till punkt 10 som är valärenden, avsägelser med mera samt tidigare bordlagda val. Och då börjar vi, och då ska vi börja med att välja en ersättare till styrelse för Nacka Energi AB för tiden efter ordinarie bolagsstämma 2023 till och med ordinarie bolagsstämma 2024. Och här finns ett förslag, nämligen Hans Larsson, Nacka-listan. Har du begärt, ser ut som Mikael Karlsson, Nacka-listan har begärt ordet. Varsågod Mikael Karlsson, Nacka-listan. Jag kommer inte utnyttja all tiden då, så jag kan börja prata lite. Jag tänkte bara säga att det är otroligt kul att stå här idag. När vi nu kan föreslå namn till alla våra nämnder och styrelser som har varit vakanta där. Ja, förlåt. Vad bra. Samtliga återstående förtroendeuppdrag i nämnder och styrelser och gruppledare har tillsatts med nya och nygamla politiker. Och vi ser fram emot att engagera oss lokalt. Vi har lyft in nya medlemmar och nya politiker i det här sammanhanget som nu får en plattform att verka politiskt i de olika nämnderna. Och det är jag väldigt glad över att vi kan göra. Det har ju varit en del frågetecken tidigare kring det från andra partier. Vi är beredda att fortsätta driva den politik som vi faktiskt har drivit under en lång tid och granska majoritetens politik på ett bra sätt och föra fram oss själva som en konstruktiv opposition. Flera av våra existerande medlemmar har varit positiva till att öka sitt engagemang och för att få in nya medlemmar i de olika nämnderna. Vi har arbetat aktivt för att få in helt nya personer som inte tidigare vågat ta steget in i politiken. Och det är jag jättestolt över att vi kan göra. Nackalistans valberedning och partistyrelse har arbetat väldigt intensivt med att fylla de här luckorna som vi hade. Och Nackalistan är ett medlemsstyrt parti och det har tagit den här tiden för att fatta bra och demokratiska val. Under den här tiden har flera politiker och medborgare hört av sig och gett oss vårt stöd. Och det vill jag tacka extra mycket för. Det har verkligen betytt mycket. Och jag är glad över att vi äntligen nu kan tillsätta alla våra vakanta poster. Tack. Tack. Då var det alltså Hans Larsson och som skulle väljas till som ersättare till styrelsen för Nacka Energi AB. Kan vi välja honom? Svar ja. Nästa, då är en ersättare till styrelsen för Nacka Energi Försäljnings AB för tiden efter ordinarie bolagsstämma 2023 till och med ordinarie bolagsstämma 2024. Här finns ett förslag, Hans Larsson, Nacka-listan. Kan vi välja honom? Svar ja. Vidare, ersättare till styrelsen för Nacka Vatten och Avfall AB för tiden efter ordinarie bolagsstämma 2023 till och med ordinarie bolagsstämma 2024. Förslaget till Hans Larsson, Nacka-listan. Kan vi välja honom? Svar ja. Vidare, ersättare till Nacka Vatten och Avfall AB för tiden till och med ordinarie bolagsstämma 2023. Förslaget till Hans Larsson, Nacka-listan. Kan vi välja honom? Svar ja. Vidare ska, nu ska vi. Vidare ska vi välja gruppledare för Nackalistan för tiden in till den 15 oktober 2026. Här är förslaget Lina Olsson, Nackalistan. Kan vi välja henne? Svar ja.
Vidare ska vi välja en ersättare till äldrenämnden till och med 2023-12-31. Och här är förslaget Teja Ek, Nackalistan. Kan vi välja henne? Svar ja. Vidare ska det väljas en ersättare till kommunstyrelsen. Nackalistan till och med 2026-12-31. Här är förslaget Lina Olsson, Nackalistan. Kan vi välja henne? Svar ja. Vi ska välja en ledamot för Nackalistan till miljö- och stadsbyggnadsnämnden till och med 2023-12-31. Förslaget är Lina Olsson, Nackalistan. Kan vi välja henne? Svar ja. Vidare en ersättare till miljö- och stadsbyggnadsnämnden till och med 2023-12-31. Här är förslaget Mikael Karlsson, Nackalistan. Kan vi välja honom? Svar ja. En ersättare till miljö- och stadsbyggnadsnämnden till och med 2023-12-31 för Nackalistan. Här är förslaget Magnus Liv. Kan vi välja honom? Svar ja. En ersättare för Nackalistan till krisledningsnämnden till och med 2026-12-31. Här är förslaget Lina Olsson, Nackalistan. Kan vi välja henne? Svar ja. En ersättare till socialnämnden för Nackalistan till och med 2023-12-31. Här är förslaget Marita Kuosa, Nackalistan. Kan vi välja henne? Svar ja. Vidare en ersättare till överförmyndarnämnden till och med 2026-12-31 för Nackalistan. Förslaget är Fredrik Wolfram. Kan vi välja honom? Svar ja. En ersättare till kulturnämnden till och med 2023-12-31. För Nackalistan här är förslaget Shahin Malak. Kan vi välja henne? Svar ja. Vidare en ersättare för Nackalistan till fritidsnämnden till och med 2023-12-31. Förslaget är Annette Backlund. Kan vi välja henne? Svar ja. En ersättare för Nackalistan till natur- och trafiknämnden till och med 2023-12-31. Förslaget är Karin Larsson. Kan vi välja henne? Svar ja. En ersättare till natur- och trafiknämnden till och med 2023-12-31 för Nackalistan. Förslaget är Caroline Dixon. Kan vi välja henne? Svar ja. Sedan har Cecilia Malmgren, Vänsterpartiet, begärt entledigande från uppdraget som ledamot i natur- och trafiknämnden. Kan vi bevilja detta? Svar ja. Och då skulle alltså väljas en ledamot för Vänsterpartiet till natur- och trafiknämnden till och med 2023-12-31. Här är förslaget Mattias Leveborn, Vänsterpartiet. Kan vi välja honom? Svar ja. Det finns också förslag om omedelbar justering när det gäller dessa valärenden. Kan vi besluta om omedelbar justering? Svar ja. Då får vi be att du skickar in det eftersom det är omedelbar justering. Det var alltså en protokollsanteckning från Nackalistan i både det här ärendet om valärenden och ytterligare den senaste interpellationen. Då noterar vi det. Tack så mycket. Då har vi kommit fram till ärende 11. Inriktningsbeslut för stadsbyggnadsprojekt Finnboda Varv. 92-42-91-71-00. Fastigheten Sicklön 37-41 Finnboda. Startpromemoria, principöverenskommelse, tilläggsavtal till exploateringsavtal samt budget för detaljplaner... vad står det? Detaljplaneskedet. Och då ska vår första vice ordförande läsa upp förslaget till beslut. Ja, och då är det så att kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att fatta följande beslut.
Kommunfullmäktige beslutar att ingå föreslagen principöverenskommelse med Finnboda industrilokaler, handelsbolag och 11 bostadsrättsföreningar enligt bilaga 2 till detta ärende. Kommunfullmäktige beslutar vidare att ingå föreslaget tilläggsavtal till exploateringsavtal med Finnboda industrilokaler, handelsbolag enligt bilaga 4 till detta ärende. Tack, ordet är fritt. Jag har ingen på talarlistan. Jo, missan. Johan Kråg, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och åhörare. Det här är ju skönt att det äntligen kommer på sin plats och jag vill yrka bifall. Jag tänker inte säga mer än så. Tack. Tack. Då går ordet till Peter Citrius, Moderaterna. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill göra som Johan. Vi yrkar bifall till förslaget till beslut. Äntligen är den här segslitna förhandlingen ett steg närmare lösning. Det har pågått ungefär 10 år, den här förhandlingen. Och det är jättebra att få ett helhetsgrepp över de gemensamma anläggningarna, klargöra gränsdragningar och ansvarsområden. Men lika viktigt är det att skattekollektivets intressen tas tillvara så att inte bristfälliga anläggningar och stora kostnader förs över på kommunen utan kompensation. Och det här är en bra lösning där man jämkar samman både HSB och bostadsrättsföreningarna och kommunen. Jag vill passa på att skicka ett stort tack till den outtröttlige Mats Boman som har drivit det här i hamn. Bifall till förslaget till beslut. Tack. Tack, då går ordet till Mikael Karlsson, Nackalistan, och därefter Martin Säv, Liberalerna. Fullmäktige ordförande. Jag vill börja med att säga att jag håller med det jag har sagt tidigare. Både Peter Citrius och Johan Kråg, jag delar helt den här uppfattningen att det är jättebra att vi har kommit så här långt. Däremot så skulle vi gärna vilja ha en återremiss på det här ärendet för att arbeta in ytterligare områden. Om man tittar på den här kartan som är med så ser man att det fattas en del saker, eller den ser väldigt komplicerad ut. Och vi tycker att det skulle vara ett väldigt bra tillfälle att kunna arbeta in saker. Så därför vill vi yrka återremiss för följande anledningar. Att man ska arbeta in, att planområdet ska utökas med gångvägen mellan Finnboda och Villas skola, som är en väldigt viktig väg där, och den vill vi ska säkras för framtiden. Att planområdet utökas med trappan mellan Finnboda och Finnbodaberget, som används av väldigt många seniorer till exempel. Att planområdet utökas med torget framför ICA nära Finnboda. Där finns det mycket mer man skulle kunna göra för att göra det till ett trivsamt torg. Det hade varit perfekt i det här skedet att utöka det här området med det. Att planområdet noga ser över trafiksituationen på Finnboda varvsväg samt parkeringssituationen på kajen. Att skyddsrummet som ligger på Finnboda varvsväg beaktas i planarbetet framöver och att alla ett eventuellt övertagande av kommunen utreds av det här skyddsrummet. Och den sista är att en möjlig placering av Hundrasgård utreds i planområdet. Det här är någonting som vi håller på att leta efter någonstans, och det här tycker vi skulle vara jättebra om man kunde arbeta in det i det här området också. Så med de skälen så yrkar vi en återremiss för att arbeta in det där. Tack. Tack, då går ordet till Martin Säv, Liberalerna, och därefter Henrik Junosson, Socialdemokraterna. Fru ordförande, åhörare, alla ledamöter. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag och fortsättningen som följer därefter då. För att klara det här ärendet så räcker det nog inte att vara intresserad av stadsbyggnaden. Jag tror att man måste också vara lite intresserad av historia. Alltså om man tittar på hur länge det här hållit på, så får man ju nästan en underdånig känsla av 90-talet, 2000 och så vidare. Det känns inte riktigt som läge att stoppa in mer saker nu när man har kommit så här långt. Man anar sig till ett ganska stort besvär för att ta sig till den här situationen. Så att vi ska nog inte krångla till det mer nu. Vi ska vara tacksamma för att det här går i mål. Så att ingen mer krångel nu, utan nu tycker jag vi kör vidare här. Tack. Då går ordet till Henrik Junosson, Socialdemokraterna. Och därefter Peter Citrius, Moderaterna. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill börja med att yrka bifall till det här förslaget. Jag tycker också att, precis som Johan sa, det har varit många år och lång tid. Och skönt att äntligen komma i mål med det här. Det behövs och behöver ta hand om området, och det är bra att man äntligen har kommit till det här avslutet. Så att, bifall till förslaget. Tack så mycket. Tack, då är det Peter Citrius och därefter Thomas Ottosson, Vänsterpartiet. Tack för ordförande, åhörare, ledamöter. Jag vill bara kommentera Nackalistan där. Jag blir lite trött faktiskt. Att man i sampopulistisk anda nu tycker att vi borde kasta in lite nya punkter i förhandlingen och börja om.
Det känns ju lite jobbigt. Det är klart, man kan ju vifta med den här önskelistan och fiska röster. Men hur länge ska vi hålla på med det här? Hur länge är det rimligt att man håller på med förhandlingar? Jag tycker bättre att komma i mål och göra det som behöver göras nu. Det här är en överenskommelse som faktiskt alla inblandade är nöjda med. Låt oss inte riva upp den. Tack. Då är det Thomas Ottosson, Vänsterpartiet, och därefter Kristina Ståldal. Tack för ordet. Åhörare, ledamöter och presidiet. Jag har inget yrkande i det här ärendet, utan jag tycker det ser ut som att det här är ett bra förslag till beslut. Så jag yrkar jag kan yrka bifall till förslaget beslut. Det verkar ju rimligt om man säger så. Men vad jag vill komma vidare till det i alla fall. Det här har ju varit ett långt problem under lång tid att det här har varit oreglerat. Någonting gick ju fel från början när man planerade det här. Och så har det tagit 10 år att reda ut det. Och nu är man framme vid ett stopp eller ett förslag till ett avtal. Jättebra, det stödjer vi. Men jag skulle ju samtidigt vilja att man lite grann utifrån ett haverikommissionstänk tar reda på vad var det som gick fel där på 90-talet och början på 20-talet så man inte gör om samma misstag nu. Det ingår ju inte någon redovisning för det i det här ärendet, men jag hoppas ju att det som inte gick bra då är redan åtgärdat så att framtida byggprojekt är mer tydligt begränsade och avtalade när de sätts i drift. Tack för ordet. Yrkade du något? Ja, om jag yrkade bifall. Ja, det var så. Tack. Jag hade inte tänkt det, men jag menar... Du är välkommen. Jag sa ju det. Lite otydligt. Då går ordet till Kristina Ståldal och därefter Mikael Karlsson, Nackalistan. Jag yrkar också bifall till förslag till beslut. Jag har följt det här ärendet i många år. Så många år så att jag glömt hur många. Men det har varit ett långvarigt ärende och många som bor här har varit engagerade och så. Och de är otroligt nöjda över att det har kommit så här långt nu och så. Jag känner faktiskt flera och så som har varit väldigt aktiva och lagt ner väldigt mycket arbete och så. Så att jag tror att det vore olyckligt att lägga till en massa andra bitar. De får man väl motionera om separat, skulle jag tänka mig istället. Tror att det är bättre, för annars så riskerar man att återigen bromsa det här. När man har kommit till ett bra resultat som är bra den här delen, så får man väl komma igen med andra delar som kan vara bra. Så att bifall till det här förslaget till beslut. Tack. Tack, då är det Mikael Karlsson, Nackalistan. Fru ordförande, fullmäktige. Vi är ju inte emot det man har kommit fram till. Det vi säger är att det här borde ha varit saker som man hade jobbat med under hela de här 10-15 åren som man arbetat med det här. Då hade vi varit i hand med det här också. Det vi tycker nu är att låt oss ta en stund, utreda om man kan arbeta in de här sakerna i planområdet och sen fatta beslut. Det behöver inte bli så lång tid ändå. Och jag tycker att det är viktigt att vi fattar bra beslut som har en helhetsbild. Och jag har inte hört någon som har varit emot de här sakerna som jag har föreslagit, utan man är bara för att få igenom det här så fort som möjligt. Låt oss försöka få igenom de här sakerna också. Tack. Talarlistan är tom. Kan vi därmed anse att diskussionen är avslutad? Svar ja. Då har jag uppfattat följande. Bifall till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Johan Kråg, Centerpartiet, Peter Cetreus, Moderaterna, Martin Säv, Liberalerna, Henrik Unosson, Socialdemokraterna, Thomas Ottosson, Vänsterpartiet och Kristina Ståldal. Mikael Karlsson, Nackalistan, har yrkat återremiss i 6 punkter som han läste upp och de är likalydande som i kommunstyrelsen. Är detta då rätt uppfattat? Svar ja. Då är mitt förslag till propositionsordning att jag ställer återremissyrkandet mot avslag och därefter tar vi ställning till huvudförslaget och då tänkte jag ställa kommunstyrelsens förslag mot avslag. Kan vi förfara på det sättet? Svar ja.
Och då frågar jag, bifalles återremissyrkandet? Avslås det? Ja. Jag finner att återremissyrkandet har avslagits. Tar vi ställning till huvudförslaget och då ställer jag kommunstyrelsens förslag mot avslag. Och frågar, bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Avslås det? Jag finner att vi bifallit kommunstyrelsens förslag. Då tar vi protokollsanteckningar och eventuella reservationer. Moderaterna, Centern, Liberalerna, Kristdemokraterna, Socialdemokraterna. Ja. Då har vi kommit fram till ärende 12, omreglering av avdelade erbjudanden om friköp för tomträtt med adressen Örkroken 8 i Älta, fastigheten Älta 10:44. Då är förslaget att kommunstyrelsen, just det, att kommunstyrelsen föreslår fullmäktige besluta följande. Kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att fatta följande beslut. Kommunfullmäktige fastställer den årliga tomträttsavgälden för fastigheten Älta 10:44 till 129 826 kronor per år att gälla från och med den 1 april 2024 och under kommande 10-årsperiod. Vidare föreslås att friköpspriset för Älta 10:44 till 4 327 500 kronor. Friköpspriset förutsätter att framställan om friköp görs senast den 31 december 2023 och att tomträttshavaren undertecknat köpavtal, att det har inkommit till kommunen senast 3 månader efter nämnda tidpunkt. Tack, då går ordet först till Cecilia Garner Larsson, Moderaterna, och därefter Thomas Ottosson, Vänsterpartiet. Ordförande, ledamöter, jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag vill också framhålla att det är väldigt viktigt, inte bara att vi fastställer den här nya avgälden, men också att de som är tomträttsinnehavare får information och får möjlighet att köpa loss marken. Det är nämligen en stor fördel att äga själv och ha rådighet och veta både att man har det framöver och vad det kommer att kosta, istället för att ha en markhyra som kommer att justeras vart tionde år så länge som det här fortsätter att löpa. Så tack så mycket. Det var allt vad jag hade att säga. Tack. Då är det Thomas Ottosson, Vänsterpartiet, och därefter Henrik Unosson, Socialdemokraterna. Tack för ordet. Åhörare, ledamöter och presidiet. Vänsterpartiet yrkar på punkt 1a och yrkar avslag på punkt 1b. Och det var ju intressant att höra förra talaren som berättade att det är bra att äga marken för företaget. Det kommer vi ju kunna komma ihåg att det resonemanget borde gälla parande 15 också när det gäller Myrsjöbadet. Att det kan vara en poäng faktiskt även för kommunen att äga sin mark när man bygger ett badhus. Tack för ordet. Tack, då går ordet till Henrik Unosson, Socialdemokraterna, och därefter Johan Kråg, Centerpartiet. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag instämmer i 1a men vill yrka avslag på 1b, friköpet, precis som föregående talare. Vi tycker att det är viktigt att kommunen fortsätter äga mark och fortsätter ha rådighet. Tack så mycket.
Tack, då går ordet till Johan Kråg, Centerpartiet. Tack ordförande. Jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag och jag vill yrka avslag på det avslagsyrkande som kom från Thomas och Henrik. Jag tycker också att det är bra att företag får äga sin mark. Det har funkat tidigare och kommer funka även i fortsättningen. Tack. Tack, då är det Lina Olsson, Nackalistan. Tack för ordförande. Ja, men det här är kanske det femte eller sjätte ärendet om friköp och tomtgäldesavtal på Örkroken. Och precis som i alla de andra ärendena så yrkar vi bifall till tjänsteskrivelsen. Vi tycker att det är viktigt och bra att erbjuda företag att kunna köpa loss sin mark i det här fallet, i det här området. Och många företag upplever det som en viktig förutsättning för att kunna expandera. Och jag vill ta en protokollsanteckning. Tack, då har jag ingen mer på talarlistan. Kan vi därmed anse att diskussionen är avslutad? Svar ja. Då har jag noterat följande. Bifall till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Cecilia Garner Larsson, Moderaterna, Johan Kråg, Centerpartiet och Lina Olsson, Nackalistan. Thomas Ottosson, Vänsterpartiet och Henrik Unosson, Socialdemokraterna har yrkat avslag på punkt 1b. Johan Kråg, Centerpartiet, du yrkar avslag på vad? På avslagsyrkandet. Rätt uppfattat svar. Ja, då tänkte jag att vi är på följande sätt. Det att vi konstaterar att det finns två förslag till beslut, nämligen kommunstyrelsens och Thomas Ottossons med instämmande av Henrik Unosson. Och då tänkte jag göra på så sätt att jag ställer de två förslagen mot varandra. Kan vi förfara så? Svar ja. Och då frågar jag, bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Bifalles Thomas Ottossons förslag? Jag finner att kommunfullmäktige beslutat enligt med kommunstyrelsens förslag. Då tar vi protokoll, teckningar och reservationer. Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna, Kristdemokraterna, Socialdemokraterna. Nackalistan har noterat protokollsanteckning. Sverigedemokraterna, Vänsterpartiet. Miljöpartiet. Ja, Kristina Ståhlla. Då har vi kommit fram till ärende 13, revidering av reglementet för ekonomistyrning. Ja, då är det så att kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att fatta följande beslut. Kommunfullmäktige antar revidering av reglementet för ekonomistyrning enligt bilaga 1 till stadsnedsättningskontorets tjänsteskrivelse, inklusive ändring från kommunstyrelsen att ordet avkastningskravet på sid 2, rad 2 i reglementet ändras till den budget. Tack, och då går ordet först till Mats Gerda, Moderaterna, och därefter Andreas Andersson, Socialdemokraterna. Tack så mycket för ordförande. Jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Det här förslaget till revidering av reglementet för ekonomistyrning är mest av teknisk karaktär. Till exempel så ligger ju VA-verksamheten numera i ett bolag, Nacka Vatten och Avfall, och det bör ju framgå av reglementet till exempel. Vi har också då ett förtydligande som vice ordförande läste upp alldeles nyss här, att hur ska man räkna över och underskott i vår kommunala produktion, alltså välfärdsskola och välfärdssamhällsservice? Jo, men vi ska räkna naturligtvis om det blir plus eller minus jämfört med den budget som fullmäktige har beslutat. Det har varit lite oklart tidigare, men nu gör vi det tydligt att det är det som man ska räkna som liksom
nollalternativet, avvikelse, plus och minus. Det var kortfattat vad det här ärendet handlar om. Bifall till detta. Tack. Då går ordet till Andreas Andersson, Socialdemokraterna. Och därefter Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Tack, fru ordförande, för det. Ledamöter och åhörare. Vi Socialdemokraterna har under många år motsatt oss att vi avkräver våra kommunala välfärdsverksamheter, såsom våra skolor och vår sociala omsorg, att återlämna ett överskott till kommunen. Vi hade gärna sett att det avkastningskravet, eller den budget, beroende på vilken bedömning man föredrar, minskades till att vara på en krona för att återspegla behovet av att ha en budget i balans. Självklart ska de här verksamheterna inte gå med underskott. Det innebär en risk för att fristående aktörer måste kompenseras ytterligare och det riskerar att bli väldigt dyrt för kommunen. Då är det bättre att man från början sätter en högre ersättning så att alla aktörer, kommunala och fristående, vet vad de har att röra sig med och det blir också mer transparent gentemot medborgarna. Men nu har vi likväl ett avkastningskrav på plats. Vi socialdemokrater anser att det vore olyckligt att genomföra den föreslagna förändringen eller förtydligandet, som kommunstyrelsens ordförande kallade det, av hur kapital överförs mellan år. Jag yrkar därför likadant som vi gjorde i kommunstyrelsen, men också med samma följdändring i och med kommunstyrelsens förslag om att avkastningskrav ska ersättas med den budget, om en ändring på detta. Och det är nämligen då att den här överföringen ska utgå från nollresultat istället för den här budgeten. Om det liggande förslaget och kommunstyrelsens förslag alltså går igenom, då finns det en risk att vi i framtiden handlar i en situation där våra verksamheter gör plusresultat år efter år men inte når upp till avkastningskravet. Då kommer resultatet att utarmas och verksamheterna behöver göra större överskott i framtiden för att kompensera för detta. Avkastningskravet sätts ett år i taget, vilket är en fullt rimlig ordning om man nu ska ha ett sådant. Men med detta förslag så skulle avkastningskravet riskera att bli mer restriktivt över tid. Man skulle alltså behöva överskjuta avkastningskravet för att komma ikapp, även om man har gjort plusresultat varje enskilt år. Om det motsatta händer, det vill säga att en verksamhet skulle göra ett underskott, då får man ändå inte räkna hela det tidigare överskott man har gjort allt för långt bakåt i tiden. Man har också ett visst antal år på sig att täcka detta, vilket innebär att man skulle behöva göra en särskild uppföljning av detta när behov uppstår i vilket fall. Det här förslaget riskerar alltså att slå mot våra kommunala verksamheters finanser och därmed deras leverans gentemot medborgarna utan att ha några större fördelar. Bifall till Socialdemokraternas yrkande i kommunstyrelsen. Tack för ordet. Tack, vi har noterat detta och då går ordet till Monica Brohede Tellström, Liberalerna, och därefter Mikael Karlsson, Nackalistan. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Så vill jag säga att jag har den... Där sitter Andreas Andersson. Jag har den allra största respekt för Andreas Anderssons och Socialdemokraternas uppfattning i frågan om avkastningskrav. Det är nämligen en fråga som man tar ställning till varje år inför budget. Och där kan man landa olika. Man kan tycka att det är bra med ett högt avkastningskrav, med ett lågt, med att inte ha det. Och man kan också föreslå att ha en underbalanserad budget. Det är ett beslut man kan komma fram till att just det här året är det den typen av exceptionella situationer som gör att vi lägger fast en budget där välfärdsskola ska leverera minus 10 miljoner. Fullt rimligt. Och då är det som är budgeten. Men det här är ju ett finansiellt ramverk som gäller år efter år. Det är bra att det är utformat på ett sådant sätt att det tar höjd för om man har ett nollresultat, kräver ett nollresultat eller ett negativt eller ett positivt avkastningskrav. Därför tycker jag det är jättebra att det i förslaget här till beslut just är budget man riktar sig till. Det skulle vara väldigt konstigt om man i regelverket stipulerar att det alltid ska vara nollresultat. Då förtar man ju själva poängen med att sätta en budget varje år. Dessutom tror inte jag riktigt att det är det Socialdemokraterna menar. Det de egentligen vill mena, det är att försöka låsa fast kommunfullmäktige i att inte kunna lägga den budget vi vill inför varje år. Och det är inte rimligt. Och det känns inte demokratiskt öppet och tydligt. Låt oss ta debatten i budget inför varje år. Ska vi ha avkastningskrav eller inte? Ska vi ha en underbalanserad budget eller nollresultat? Men att förändra regelverket på det här sättet, det gör det varken tydligare eller mer korrekt. Så bifall kommunstyrelsens förslag.
Tack, då är det Mikael Karlsson. Förlåt, Andreas Andersson, Socialdemokraterna, har begärt replik. Då har du en minut, varsågod. Tack, jag vill bara förtydliga att vi socialdemokrater har inget emot att man sätter avkastningskravet eller budgeten varje år. Vi bara anser att den bör vara en krona år efter år, åtminstone i det läget vi är i just nu. Det här förslaget skulle, om det genomförs, innebära att i praktiken så behöver våra skolor lämna en utdelning tillbaka till kommunen innan deras kapital förs vidare. Det är det som skulle bli det praktiska utfallet i praktiken. Sen är det såklart inte så, eftersom att de tillhör samma organisation. Men de skulle inte få behålla allt det kapital som de gör i överskott, helt enkelt. Tack. Då är det Mikael Karlsson, Nackalistan, och därefter Alena Djukic, Vänsterpartiet. Tack för ordförande. Jag vill börja med att yrka bifall till Socialdemokraternas yrkande där. Jag tycker att det är det rimligaste. Det andra, om man ändrar på det här och har utifrån den budget som kommunfullmäktige sätter, så skulle vi kunna sätta en avkastningskrav på 10 miljoner till exempel, och skolan skulle kunna göra en 9 miljonig vinst men ändå gå med underskott. Det känns väldigt konstigt, tycker jag. Utan hellre då att vi beräknar det från ett nollresultat. Sen tycker vi också, vi instämmer i Socialdemokraternas tyckande där också, att det är problematiskt med ett avkastningskrav på de kommunala skolorna som vi har. Vi hade helst velat se att man gick tillbaka och tog ett nollresultat där, eller möjligtvis en kronas resultat. Speciellt som situationen är nu, där man under många, många år har levererat ett överskott och inte har några skulder kvar, utan man ligger på ett överskott och levererar in de pengarna. Så att vi vill lycka bifall till Socialdemokraternas förslag. Tack, då är det Alena Djukic, Vänsterpartiet, och därefter Mats Gerda, Moderaterna. Ja. Vänsterpartiet vill bara yrka bifall till Socialdemokraternas förslag. Tack. Då går ordet till Mats Gerda och Moderaterna. Ja, men tack för ordförande. Det här kommer inte att försämra läget för vår kommunala produktion det minsta, utan vi kodifierar egentligen det som gäller idag. Och nämligen att vi ska fortsätta ha en verksamhet som har jättegoda pedagogiska resultat, jättebra resultat i omsorgerna och god ekonomi. Det är det som det här syftar till. Det finns inget hot mot verksamheten i den här. Men det finns också skäl, kanske tänker jag, att påminna om varför har vi ett avkastningskrav. Det är inte för att vi vill vara elaka eller för att vi har liksom på något sätt. Utan det är för att tidigare har välfärdsskola gått med stora underskott. Och välfärdssamhällsservice har också en del underskott som de inte har betat av än så länge. Och då blir det som att de liksom lånar av framtiden. De ska ju gå runt precis som alla andra verksamheter, och går de med minus, ja, men då måste de betala tillbaka det på något sätt framöver. Vänstersidan brukar alltid vilja att man skriver av det där, nollställer allting vid årsskiftet. Det tycker vi är ett fel resultat, fel modell. Utan vi tycker att man ska faktiskt, man lånar av framtiden, då får du betala tillbaka. Och det är också ett sätt att skaffa sig en buffert för om det händer någonting. Då måste man ha en liten, litet överskott för att kunna hantera oförutsägda saker. En säkerhet och en trygghet, det är så vi styr hela Nacka faktiskt för övrigt. Att vi ska ha en säkerhet och en trygghet. Låga risker. Och då har vi också väldigt god ekonomi. Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Ja, risk för att vara tjatig. Det låter som att vi här idag, det kan vara så att lyssnarna tror att vi idag fattar beslut om huruvida vi ska ha avkastningskrav på våra kommunala skolor, verksamheter eller inte. Det beslutet är överhuvudtaget inte uppe för ett förslag nu, utan det handlar ju om huruvida vi ska räkna ett resultat utifrån budgeten eller inte. Vi kan inte titta på vad som har stått i ett tidigare förslag. Vi ska ju nu ta ställning till vad har kommunstyrelsens förslag eller något annat alternativ. Och jag har inte hört någon som har yrkat här ikväll på att vi ska ta ställning till ett avkastningskrav eller inte. Bara så att vi diskuterar rätt sak. Det är rimligt att ha en budget varje år som man siktar på, inte två. Det blir inte så tydligt. Då går ordet till Andreas Andersson, Socialdemokraterna. Tack för det. Jag vill bara säga att jag är helt enig med kommunstyrelsens ordförande om att vid underskott i våra verksamheter så ska de självklart återställas framöver. Och i det läget så är det rimligt att ha ett avkastningskrav. Men faktum är att där är vi inte idag, utan de här har ackumulerade överskott.
de senaste åren. Och därmed finns det ingen motsättning mot det han säger och det jag säger i den frågan. Det påstås också att det här inte skulle innebära någon förändring, men de facto så har man ju utgått från nollresultat när man har gjort de här överföringarna tidigare, så att påstå att det inte är någon förändring är helt enkelt inte sant. Tack. Talarlistan är tom, kan vi därmed anse att diskussionen är avslutad? Svar ja. Då har jag noterat följande: bifall till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Mats Gerda, Moderaterna, och Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Andreas Andersson, Socialdemokraterna, har yrkat på ett ändringsyrkande som han läste upp, och det är likadant som i kommunstyrelsen. I detta ändringsyrkande har Mikael Karlsson, Nackalistan, och Alena Djokic, Vänsterpartiet, instämt. Är detta rätt uppfattat? Svar ja. Då är mitt förslag till propositionsordning att jag ställer kommunstyrelsens förslag mot Andreas Anderssons ändringsyrkande. Kan vi göra på det sättet? Svar ja. Och då frågar jag: bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Bifalles Andreas Anderssons förslag? Ja. Jag finner att vi bifallit kommunstyrelsens förslag. Tar vi protokollsanteckningar och reservationer. Då har vi kommit fram till ärende 14, policy om sponsring. Då finns det ett förslag ifrån kommunstyrelsen som föreslår fullmäktige besluta följande. Kommunfullmäktige antar policy om sponsring i enlighet med bilaga 1 och juridik- och kanslistabens tjänsteskrivelse den 18 januari 2023. Samt upphäver regler om sponsring och grundläggande bestämmelser om bidrag antagen av kommunstyrelsen den 23 april 2012. Policyn om sponsring träder i kraft den 1 april 2023. Berörda nämnder ges i uppdrag att se över behov och i förekommande fall ta fram nämndspecifika styrdokument utifrån den enligt punkten 1 antagna policyn. Tack, då ska vi se om vi har någon på talarlistan, inte så här långt. Jo, missan nu. Jan Salomonsson, Vänsterpartiet, varsågod. Tack så mycket. Fru ordförande, ledamöter och Nackabor. Jag yrkar följande. 1. Att avsnitt 4.3 med underavsnitt i sin helhet stryks ur policydokumentet. Att avsnitt 3.1, 3.2 samt 4.1 skrivs om så att alla hänvisningar till mottagare av sponsring stryks eller skrivs om. Samt att en skrivelse om att kommunerna inte ska ta emot sponsring läggs till i policyn. Vi i Vänsterpartiet ser positivt på att kommunens anseende och ekonomiska medel kan bidra till att lyfta och förstärka verksamheter som genererar samhällsnytta. Men vi är skeptiska till att mottagandet av sponsring för kommunal verksamhet kan ske på sätt som undviker kontroverser, som bibehåller kommunens oberoende ställning, opartiskhet och trovärdighet gentemot allmänheten och inte medför risk för att verksamheten styrs eller påverkas av villkor och krav på ett otillbörligt sätt. Det är viktigt för oss att kommunala verksamheter är fredade från företagssponsring. Därför vill vi föreslå att policyn endast rör sammanhang där kommunen lämnar sponsring och att man med lämplig skrivelse direkt utesluter sammanhang där kommunen mottar sponsring. Tack!
Tack, då går ordet till Gunilla Grudevall Sten, Liberalerna, och därefter Karin Tellstedt, Kristdemokraterna. Ordförande, ledamöter och åhörare, jag vill börja med att yrka bifall till förslag till beslut och avslag på Vänsterpartiets, jag kan inte namnet ursäkta, men Vänsterpartiets förslag. Ja, det här är ju någonting faktiskt som har kommit ifrån föreningslivet, det kan vi säga där kanske har startat en gång i tiden. Våra föreningar som när jag var ordförande i fritidsnämnden och träffade dem så fick de bara till exempel i ishallen hänga upp x antal skyltar som de kunde få sponsrat. Och där även då kommunen tar en del av den summan i sponsringen som de får. De ville kunna få hänga upp lite fler för de hade många fler som ville sponsra deras verksamhet. Och det här, då blev det lite att vi började titta över hur ser det ut med sånt här med sponsring. Och vi behöver ha något som vi har att förhålla oss till så både vi från politiken men även tjänstepersonerna vet vad vi har för tankar med den här sponsringen. Det finns ju också idag när vi ska bygga större anläggningar som arenor att också finnas en möjlighet att gå in och vara sponsra en del av sådana till exempel. Och jag känner att den här nya policyn som vi ska ha, den gör mig i alla fall väldigt trygg i hur vi kommer att hantera det. Jag tycker man har säkerställt också att den ska bygga på hur liksom vi i Nacka tänker. Det här ska inte bli någon High Chaparral-grej. Det är ju därför vi precis tar fram de här sakerna, för att säkerställa hur sponsringen ska gå till så man följer det som är Nacka, så att säga. Så att jag vill yrka bifall förslag till beslut. Tack, tog ordet till Karin Tellstedt, Kristdemokraterna. Och därefter Kristina Granlund, Nackalistan. Ordförande, ledamöter, åhörare. Jag vill i likhet med Gunilla yrka bifall till förslag till beslut och avslag på Jan, efternamn osäker, förlåt, Salmonssons, Vänsterpartiets yrkande. Jag tror ju egentligen precis tvärtom. Jag tror att vi verkligen behöver kroka arm med näringslivet. Jag ser det här som otroligt positivt. Men precis som Gunilla även påpekade, inte på ett High Chaparral-vis, utan det ska ju ske såklart i ordnade former. Och jag välkomnar verkligen att den här policyn nu är på plats. Tack så mycket. Tack, tog ordet till Kristina Granlund, Nackalistan. Tack för ordet. Jag vill fatta mig kort. Nackalistan yrkar bifall till förslag till beslut. Vi tycker det är bra att vi får en policy för sponsring helt enkelt. Tack. Då talarlistan är tom, kan vi anse att diskussionen är avslutad? Svar ja. Då har jag noterat att bifall till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Gunilla Grudvall Sten, Liberalerna, Karin Tellstedt, Kristdemokraterna och Kristina Granlund, Nackalistan. Jan Salomonsson har lagt ett eget yrkande som vi får uppfatta som ett ändringsyrkande. På detta ändringsyrkande har Karin Tellstedt, Kristdemokraterna, yrkat avslag. För ordningens skull så ska vi läsa upp ändringsyrkande som yrkades av Jan Salomonsson. Förslaget då från Vänsterpartiet att avsnitt 4.3 med underavsnitt i sin helhet stryks ur policydokumentet. Att avsnitt 3.1, 3.2 samt 4.1 skrivs om så att alla hänvisningar till mottagande av sponsring stryks eller skrivs om. Samt att en skrivelse om att kommunen inte ska ta emot sponsring läggs till i policyn. Då tänkte jag följande propositionsordning, att jag ställer kommunstyrelsens förslag mot Jan Salomonssons ändringsyrkande. Kan vi göra på det sättet? Svar ja. Och då frågar jag, bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Bifalles Jan Salomonssons ändringsyrkande? Jag finner att vi beslutat enligt med kommunstyrelsens förslag. Då tar vi protokollsanteckningar och reservationer. Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna, Kristdemokraterna,
Socialdemokraterna? Nej. Nackalistan? Sverigedemokraterna? Nej. Vänsterpartiet? Miljöpartiet? Och Kristina Stålblad? Ja. Notera. Då har vi kommit fram till ärende 15. Överlåtelse av del av fastigheterna Rensätra 6:1 och 2:3 för byggnation av Myrsjö simhall. Ärendet har tidigare återremitterats. Kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att fatta följande beslut. Kommunfullmäktige beslutar att Nacka kommun överlåter del av fastigheterna Rensätra 6:1 och Rensätra 2:3, blivande styckningslott enligt pågående lantmäteriförrättning, till anbudsvinnaren i upphandlingen avseende byggnation, drift och ägande av simhall i Myrsjöcentrum, sportcentrum, enligt i huvudsak förslaget överlåtelseavtal bilaga 1 till fastighetens tjänsteskrivelse, fastighetsenhetens tjänsteskrivelse den 20 december 2022. Då går ordet först till Mats Garda, Moderaterna, och därefter Johanna Kvist, Socialdemokraterna. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, men nu står vi här igen en månad efter förra debatten, där det här ärendet återremitterades för att vi skulle få lite mer underlag och kostnadsjämförelser mellan det här förslaget om hemtag och ett kravställt förslag om man skulle ha byggt en hall i kommunal regi, som då var i för sig något mindre eller så. Ja, då har vi fått ett bra underlag, tycker jag, av våra tjänstemän. Den visar att det alternativet som nu föreslås med hemtag, det är lägre risk. Och risker är ju ganska många nu. Det är risk för högre räntor. Det är risk för att det blir dyrare att bygga. Ja, men säg den simhall som håller budget i Sverige, kan man ju undra. Det är risk för ökade underhållskostnader. Det är ganska ofta eller vanligt att det blir fuktskador, rostskador och annat i den tekniska lösningen. Och inte minst risker med energipriser. Att värma upp en simhall är ju inte helt gratis. Och vi har högre och högre energipriser. I det kommunala alternativet så skulle kommunen få all risk. Jag tycker att det är bra att vi för över den risken på de privata. Hyran ser vi med det här alternativet blir 23,9 miljoner per år, som sen indexuppräknas. Men det är en förutsägbar, känd hyra under åren. Det kommunala alternativet är de första 12-15 åren dyrare. Vad som händer därefter, det kan bli billigare. Men det är rätt osäkert. Ju längre fram i tiden, desto mer osäkert är läget. Det beror väldigt mycket på vilka antagen man gör om räntelägen och sådana saker. Vi ser att det här alternativet med hemtag, det kan börja byggas nu om vi fattar det här beslutet idag. Då kan hallen stå klar hösten 2025. Jag tycker vi har väntat tillräckligt länge. Det kommunala alternativet, ja, det innebär att man måste göra omtag på hela processen och göra en ny upphandling av vem som ska då bygga själva hallen, även om kommunen skulle äga den så småningom. Då måste man rita, projektera och allting sånt. Ja, men då tar det 2-3 år, så du kan ju sannolikt inte vara färdig med en sån hall förrän om 2028 kanske. Hemtagalternativet innebär fler funktioner. Det blir både inne- och utegym. Det blir en större bassäng med en liten rutschbana, tror jag. Det blir träningslokal, familjebastu, studieplatser. Det som man alltså inte har kravställt för i det kommunala alternativet. Och det finns alltså inte med på det alternativet. Men det är någonting som Hemtag vill göra därutöver. Och det är bra för Nackaborna, tror jag. Och sen blir det en ny teknisk lösning som är 30-40% lägre klimatavtryck. Man bygger mycket mer trä, mindre i betong, man spränger mindre. Det är också en stark fördel med det här alternativet.
Och det beslut som vi ska ta ställning till idag, det är ju själva markförsäljningen, och den är villkorad av, eller det är ett villkor för att hela affären ska fungera. Slutar vi inte att sälja marken idag, ja, men då kommer vi att få ta om alltihopa. Nu finns det tre alternativ. Antingen kan vi rösta ja. Jag yrkar bifall, så att jag tycker att vi ska rösta ja till det här förslaget. Man kan rösta nej. Då har man då fått svar på alla de frågor man har ställt. Men man vill ändå inte ha det här alternativet. Trots att man måste då tycka att de sakliga svaren överväger verkligen. Det är det sanna vänsteralternativet. Då har man ideologiska motiv till att man tycker att kommunen ska äga. Eller så kan man avstå. Det kanske man kan säga är det fega alternativet, man inte vågar ta ställning. Jag tycker vi ska ta ställning allihopa här. Det är därför vi har valts till fullmäktige. Så bifall till kommunstyrelsens förslag, för ordförande. Tack. Då går ordet till Johanna Kvist, Socialdemokraterna. Och därefter Cecilia Gardner Larsson, Moderaterna. Tack för ordet, fullmäktigeledamöter Nackabor. Vi socialdemokrater tycker att det ska byggas en simhall i Myrsjö. Men det ska göras på ett långsiktigt bra sätt för Nackaborna. Om 50 år, när livslängden beräknas vara slut för simhallen, då är jag 85 år. Och jag skulle kunna strunta i vad som faktiskt händer då. Men det vill jag inte göra. För jag vill ta så bra beslut som möjligt för min son, för hans vänner och för generationerna som kommer efter dem. Jag är starkt kritisk till hur detta ärende har hanterats. Och det är för mig mycket anmärkningsvärt att Moderaterna ville driva igenom detta utan ordentliga underlag. Så när vi fick majoritet i förra fullmäktige på vårt återremissyrkande, så var det värsta att vi försenade detta med en månad. Men att vi tyckte det saknades ordentliga underlag, det har vi varit tydliga med under hela den här processens gång. Nu har vi fått utökade underlag, men många frågor är fortfarande obesvarade. Och den största frågan, den kommer vi inte ifrån. Vad händer om vi säljer marken? Vad händer när vi tappar rådighet över den och det här projektet inte alls blir som planerat? Vad händer om 33 år när avtalet mellan kommunen och Hemtag löper ut och det kanske visar sig att det här var faktiskt inte alls en bra affär? Och vad händer om 50 år när livslängden för en simhall beräknas vara slut? Utifrån dessa obesvarade frågor och att kommunen genom att sälja ännu mer av kommunens verk tappar allt mer rådighet, så yrkar vi socialdemokrater avslag. Tack! Tack, då går ordet till Cecilia Gardner Larsson, Moderaterna, och därefter Gunilla Grudvall, Sten, Liberalerna. Ordförande, ledamöter, tack för en mycket bra och väl genomarbetad analys. Som vi diskuterade på förra kommunfullmäktige, så kokar ju hela den här diskussionen ner till egentligen hur ska man bedöma risken. Hur stor är risken att simhallen blir dyrare, att kommunen får väldigt mycket extra kostnader. Och därför har jag läst på lite och samlat in nyheter om simhallsbyggen som jag skulle vilja dela med mig om. 10 mars i år, nya simhallen i Strängnäs blir över 100 miljoner dyrare än beräknat. 24 januari i år, Kirunas kallsup, kostnaderna för badhuset närmar sig 1 miljard. Linköping News 2020, simhallen närmar sig 1 miljard. Smålandsposten i Alvesta, nästan 3 gånger så dyrt att bygga en simhall än det som var planerat. Och till och med Täby simhall som invigdes i höstas blev 50 miljoner dyrare än den budget som kommunfullmäktige ursprungligen hade tagit bara några år tidigare. Jag har inte hittat något exempel överhuvudtaget på att det någonsin har blivit billigare. Och i den här analysen mellan Hemtag och egen regialternativet så skiljer sig 14 miljoner kronor. Det är alltså några få procent. Rent teoretiskt så betyder det alltså att om byggkostnaden ökar mer än 4% så blir det billigare med Hemtagsalternativet. Och då har vi inte ens pratat om elpriser, räntor, underhåll och löner och allt annat som också finns med här. Så slutsatsen är, vill man ha en mindre simhall med färre funktioner, gammal miljöbelastande teknik och stor risk för fördyring och garanterat en försening, då ska man avslå det här förslaget. Men vill man ha en modern simhall som är miljövänlig, driftsäker med många fler funktioner och för dubbelt så många badande Nackabor, då ska man bifalla. Så jag yrkar bifall. Tack, då går ordet till Gunilla Grudvall, Sten, Liberalerna.
Och därefter Thomas Ottosson, Vänsterpartiet. Ordförande, ledamöter och åhörare, börjar med att yrka bifall till en ny simhall i Myrsjö. Och jag tycker ju att som liberal det här, att det ska finnas lite olika alternativ. Här gör vi på ett sätt, Näckenbadet kommer vi göra på ett annat sätt. Och vilket sätt vi väljer att göra uppe på Nackas simhall på Järlahöjden, det återstår att se. Vi lägger äggen i olika korgar. Så att, jag tycker att det här är ett utmärkt förslag att vi här testar den här varianten. Jag tycker det är roligt att vi kan ligga i framkant vad gäller innovativt sätt att bygga ny simhall på. Jag tycker jag är stolt över det. Och jag kan väl säga så, som fritidsnämndens ordförande under några år så var det inte gratis att äga simhallar. Reparationer, avstängningar, annat som händer, det kostar mycket pengar. Jag håller med Mats Garda och att det här kan andra aktörer få vara med och ta kostnaderna för. Här slipper vi det under 30 år, vi har fasta kostnader varje år. Skulle det bli att någonting händer så kan vi hoppa av och då, om det går i konkurs så betalar vi ju ingenting. Det är inte så att vi ska ut med alla de här pengarna i 30 år om vi inte har den här simhallen om det värsta skulle hända. Så att ni får gärna kika över de kostnaderna som vi har haft på de befintliga simhallar vi har och se om ni tror att det lönar sig eller inte. Varsågod, alla de delarna finns. Så att ett bifall till den här. Jag tycker det är tråkigt att man säger nej till en simhall i Myrsjö. Va? Mm. Då går ordet till Thomas Ottosson, Vänsterpartiet, och därefter Johan Kråg, Centerpartiet. Tack för ordet. Vi säger verkligen inte nej till en simhall i Bo. Det har vi drivit sedan 70-talet. Så 50 års väntan med den alliansledda majoriteten på en simhall, det är inte okej. Idag är det sättet att genomföra byggnationen och driften av badhuset som vi yrkar avslag på. Vänsterpartiet ser allvarliga problem som uttrycks tydligt i DN, en debattartikel om finansiering av välfärdsfastigheter av förre riksbankschefen Lars Heikensten. Han menar att när privata företag äger, bygger och hyr tillbaka till en kommun eller region är det dyrare och mindre flexibelt för skattebetalarna och vinnarna är de inblandade kapitalägarna. Han ser hyresutgiften som en post i kommunens balansräkning som om det vore ett lån. Att kommuner lånar till lägre ränta än privata företag gör det alltid ekonomiskt förmånligare för skattebetalarna med kommunalt ägande och byggande. När sedan företagets vinst räknas in i skillnaden mellan att äga, bygga och driva ett badhus ännu större. Enligt artikeln blir kapitalkostnaden flera procent högre för en privat aktör som bygger en välfärdsfastighet jämfört med en kommunal. Och den ökade kostnaden kommer naturligtvis uttryckas i hyran. Finns inget annat sätt att lösa det på. Så kan det då vara väl använda skattepengar att göra ett nytt Karolinska 2.0 i Myrsjö? Nej, jag är säker på att det inte är det faktiskt. Nu finns det ju en redogörelse för hur mycket det kan kosta att bygga badet i egen regi på aktuell plats. Det fanns bara en anbudsgivare i upphandlingen så konkurrensen uteblev helt och priset är oprövat mot andra alternativ. Det som är säkert i den ekonomiska redogörelsen är att kommunens egen finansiering ger en lägre kapitalkostnad och det är säkert att ett kommunalt ägt badhus kostar mer i början innan lånen amorterats av och mindre mot slutet av 33-årsperioden. Hyresmodellen lik Karolinska som bara ger KPI-påslag har en lägre kostnad i början av avtalsperioden och ett högre i slutet. Det innebär att alternativet med hyresmodellen kommer en säker kostnadshöjning som framtida kommuninvånare får stå för. Det är ju lite grann för att använda liknelse som att om man fryser så kissar man i byxorna för att bli lite varm. Det är ju kanske varmt en kort stund men sen slutar det. Det som också var säkert i den ekonomiska redogörelsen är att det beror helt och hållet på vilka faktorer som stoppas in i analysen. Osäkerheten är mycket stor i hur faktorerna kan beräknas. Det betyder att den överenskomna hyran på 24 miljoner plus KPI kan vara för låg, vilket riskerar badets framtid. Går inte bokslutet ihop för badet,
Går inte bokslutet för badet ihop med räntekostnader och amorteringar med mera riskerar Nackaborna att bli av med badet på grund av konkurs. Det är ju ett bad vi ska bygga, inget konkursbo. Inget företag kan överleva utan balans mellan intäkter och utgifter. En konkursförvaltare får då försöka sälja badet till en ny entreprenör och då kommer det bli en ny hyresförhandling. Här har kommunen ett riktigt dåligt utgångsläge. Inget ägande, inget badhus och en utpressningssituation att behöva komma överens eftersom man vill ha badet. Så med den här kortsiktiga vinsten med att kissa värmas genom att kissa på sig, det har han ju nu upphört. Nu är det bara kallt när man står där utan bad och tvingas göra nya förhandlingar. Jag återkommer. Tack, tog ordet till Johan Krog, Centerpartiet, och därefter Desja Svenneborg, Miljöpartiet. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och åhörare. Jag vill med glädje yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Och för att vara lite tydlig, det har låtit från vissa i talarstolen här som att det här är Moderaternas förslag. Det är faktiskt Centerpartiets, Moderaternas, Liberalernas och Kristdemokraternas förslag och något vi gör tillsammans. Det tycker jag är väldigt viktigt att understryka. Det här är någonting vi gör och något vi har bestämt. Inte bara ett parti, vi är fyra partier som styr Nacka. Så att det är tydligt. Tack så mycket för det. Nu till själva frågan. Jag tänker vara lite ideologisk. Jag tycker att det är jättebra att vi kan hitta lösningar och förslag där vi får in den privata innovationskraften. Att vi som kommun inte ska göra allt själva, hitta på allt själva, uppfinna hjul, vad det nu kan vara. Utan att vi faktiskt låter aktörer som har bra idéer, som är visionära, komma in och göra Nacka bättre. Det tycker jag vi gör med det här förslaget. Vi får ett bad som byggs 30-40% mer klimateffektivt än vad ett normalt bad gör. Jag är väldigt tveksam till att vi skulle kunna uppnå det själva om vi själva skulle bygga en simhall. Jag tror faktiskt att det är omöjligt, särskilt när de själva har kommit på den tekniken. Det är just därför vi måste släppa in den privata innovationskraften när vi gör investeringar i Nacka. Vi får mer för pengarna. Också där, om kommunen skulle bygga det här själva, då ska vi göra det vi själva kravställer. Här får vi mer än vad vi faktiskt kravställer. Det är också ett mervärde för Nackaborna som jag tycker att vi ska vara nöjda och stolta över. Och som vi faktiskt kan se och säga till Nackaborna, titta, här får ni mer än vad vi kravställde. Det är också bra, tycker jag, att vi bidrar till att driva konkurrensen och utvecklingen framåt i Sverige. Som det har nämnts tidigare så är det dyrt, det är krångligt och blir ofta kanske så där halvbra när kommuner får för sig att de ska bygga simhallar. Det är väl skräckexemplet på kommunala investeringsobjekt som blir tokiga. Genom att faktiskt släppa in aktörer visar vi att det finns ett alternativ. Ett alternativ för mer kostnadskontroll, mer effektivitet och mer innovationskraft. Det tycker jag också att vi ska vara stolta över. Det jämfördes här med Nya Karolinska och jag kunde inte låta bli att konstatera att för några veckor sedan så rankades Nya Karolinska som det sjätte bästa sjukhuset i världen. Om vi får världens sjätte bästa simhall så tycker jag att vi ska vara nöjda. Tack så mycket. Tack, då går ordet till Desja Svenneborg, Miljöpartiet, och därefter Karin Tellstedt, Kristdemokraterna. Tack för ordet och tack för det kompletterande underlag och den redogörelse som har gjorts. Att bygga simhall är en stor investering och generellt är inget projekt andra likt. Varken sett till platsen, storleken eller kostnaderna. Det visar också det underlag som vi nu har fått. Miljöpartiet har landat i att vi yrkar bifall till förslag till beslut. Det gör vi inte för den här maskoten som vi skulle få i verksamheten med Hemtag, utan det gör vi för att vi tror att det är det bästa beslutet vi kan fatta idag. Och att vi kommer få en bra anläggning både sett till ytor och klimatavtryck. I ett allt mer ekonomiskt osäkert omvärldsläge så känner vi oss trygga med det här beslutet. Och vi anser oss heller inte kunna försena en simhall här. Eftersom ett beslut om att inte sälja marken skulle innebära att vi var tillbaka på ruta ett igen. Vi tycker att det kompletterande underlaget är bra och det är en utförlig redogörelse som gör att vi känner oss trygga med dagens beslut. Så alltså förslag till beslut och så anmäler jag en protokollsanteckning. Tack, då går ordet till Karin Tellstedt, Kristdemokraterna.
och därefter Kristina Granlund, Nackalistan. Ordförande, ledamöter, åhörare. Jag vet inte vad ni gjorde i lördags kväll, men jag stod på Myrsjö IP. Det är nämligen en av de fem fotbollsplaner som vinterplogas. Förutsättningarna var inte de bästa. Det var snålblåst och skitkallt för att klara klartext. Och med tanken på att man i princip var tvungen att vada i vatten för att komma fram till en i övrigt helt spelbar fotbollsplan, så fördes ju tankarna vidare till det beslut vi ska fatta idag. Att det inom en inte allt för avlägsen framtid kan det plaskas i en sprillrans ny simhall bara ett stenkast bort. Äntligen kan vi förverkliga ett utmärkt tillskott till såväl Orminge och Myrsjö sportcentrum som till hela kommunen. Jag tänkte hoppas att det här inte kokar ner i någon ideologisk soppa och det här fördröjs ytterligare. Och att alla tar sitt ansvar och nu tar ställning och att den här återremissen faktiskt var seriöst menad. Och nu står vi här idag. Tack vare ett riktigt bra underlag från tjänstepersonerna borde vi kunna fatta ett beslut som alla känner sig trygga med. Vänsterpartiet och Socialdemokraterna landar i en annan slutsats. Det hade de ju för sig gjort även utan det här underlaget. För sanningen är att det inte hade gjort någon skillnad. För ni hade ju redan bestämt er. Tusen tack i alla fall för er tjänstepersoner som arbetat fram det här materialet. Det var onekligen ingen lätt uppgift ni fick. Vi kristdemokrater är helt eniga i den här frågan med våra gemensamma alliansvänner. Och vill tillsammans fatta ett beslut som inte bara kommer öka möjligheten för fler att tillförskaffa sig livsviktig simkunnighet och vattenvana, utan även bli en mötesplats för glädje och gemenskap, vilket främjar folkhälsan. Vi kommer få en simhall för medborgare i alla åldrar och med ett utbud som riktar sig till alla typer av målgrupper. Jag yrkar bifall till förslag till beslut. Tack. Tack. Då är det Kristina Granlund, Nackalistan, och därefter Lars Alexandersson, Sverigedemokraterna. Jag vill börja med att säga att Nackalistan yrkar avslag på förslaget. Vi i Nackalistan har inte de ideologiska skygglappar som Moderaterna och deras samarbetspartier har. Vi anser att privata alternativ ibland kan vara bästa för kommunen, men i andra fall är det mindre lämpligt eller direkt olämpligt. Här i Nacka har det redan sålts ut en stor del av våra gemensamma tillgångar. Både mark och många av våra skolor och förskolor. Vi i Nackalistan anser, och många andra med oss, bland annat Sveriges kommuner och regioner, att det faktiskt blir dyrare för skattebetalarna i längden när privata aktörer bygger, äger och driver, jämfört med om kommunen gör det själv. De privata aktörerna idkar inte välgörenhet. Men för Moderaterna med flera i Nacka så tycks det koka ner till ideologi. Nacka brukar ju kallas ett moderat skyltfönster. Här sätter Moderaterna en ära i att vara först och värst med djärva privatiseringsexperiment. Och experimenten bekostas av skattebetalarna. Tveksamt om era egna väljare är så värst förtjusta i detta. För de vet ju med rätta att det oftast är bättre att äga själv. Nackalistan däremot har enbart Nackabornas bästa för ögonen i alla beslut. Vi behöver inte som andra partier ta hänsyn till något moderparti eller politiker i regionen eller ideologi för den delen. På Lidingö, som styrs av Moderater och det lokala partiet Lidingöpartiet, där bygger Lidingö stad nu en simhall, Dalenum, som planeras stå klar 2024. Badet ska drivas av en privat aktör men ägas av kommunen. Är Lidingö Moderaterna också vänster, undrar jag. Det är företaget Kobab som vunnit upphandlingen med ett erbjudande om att bygga simhallen för drygt 269 miljoner kronor.
Vi saknade faktiskt Lidingö simhall i underlaget vi fick, även om det var ett bra underlag, betydligt bättre än tidigare. Men det kunde ha varit lämpligt att ha med Lidingö. Kanske även Ekerö simhall borde ha varit med. Båda byggs av Kobab. Samma företag som det tänkt ska bygga Mysjö badhus här i Nacka. Badhuset på Ekerö som planeras att öppna nu i juni har en 25 meters bassäng med 8 banor, alltså samma som i Mysjö, med mera. Och de har också solceller på taket. Man räknar här med att det kommer att kosta kommunen drygt 240 miljoner. Då är också ett antal andra infrastrukturprojekt inbakade i det priset, bland annat att marksanera tomten där simhallen byggs. Den ligger nämligen på en relativt dålig tomt med dåliga markförhållanden. I Täby där Alliansen också styr stod Täby nya simhall klar i höstas. Även här har Koba byggt. Kommunen äger men en privat aktör driver. Här verkar de som styr också tycka att kommunen ska äga, till skillnad från här i Nacka. Är de också vänster, undrar jag. Jag fortsätter, tack. Då går ordet till Lars Alexandersson, Sverigedemokraterna, och därefter Gunnel Nyman Gräf, Socialdemokraterna. Tack, ärade ledamöter, presidieåhörare. Sverigedemokraterna har efter noggrann diskussion beslutat sig för att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Våra bärande argument att genomföra den här affären är efter att vi haft noggranna undersökningar, ställt många frågor och grävt i de papper som finns. Har vi kommit fram till att genom upplägget så tar Nacka kommun, som vi uppfattar, en minimal risk. Dels har vi att göra med ett Hemsöbolag, då, alltså bolaget Hemsö, som har starka finansiella partners i bakgrunden och som garanterar bygget. Vidare, som också har sagts här vid flera tillfällen, så är hyresavtalet ligger fast. Det räknas upp med KPI, men det är ju då kända värden och värden vi kan planera för, så att säga. Hyresavtalet börjar inte löpa förrän anläggningen tas i drift. Detta är oerhört viktigt. Det finns dessutom klausuler, både av karaktären vite, skadestånd och hyresreduktion, för förseningar eller driftstörningar. Det kan vara stora driftstörningar som gör att vissa bad, alltså någon bassäng, inte kan användas. Och det kan vara andra typer av driftstörningar, större eller mindre. Och i ena fall utgår det vite, i andra fall utgår det hyresreduktion. Detta är mycket bra. Vi får dessutom tillgång till ett nytt koncept för byggnation. Och det som har sagts vid ett antal tillfällen, både här och i kommunstyrelsen, att det naturligtvis alltid är en risk med ett nytt koncept. Men vi har gjort den bedömningen att det med tanke på de problem som finns i befintliga simhallar och de som byggdes då på 70- och 80-talet med läckage i bassänger och alltså ständiga problem, så tror vi att det är väldigt bra att här prova ett nytt koncept. Sen är det en risk med det. Och den risken är då ingafflad i de här avtalen som finns genom vite, skadestånds- och hyresreduktion. Så att de problem som uppstår, det kommer uppstå problem, de är då väl omhändertagna. Sen kommer vi till det sista, och det är inte minst viktigt. Det här blir då för Hemtag en referensanläggning. Det är viktigt i sådana här sammanhang att vara då nummer 1 eller nummer 2, inte nummer 5 eller nummer 6. Nu blir vi en referensanläggning, vilket Hemtag då inte kan låta misslyckas med. Då är deras koncept, då är deras bolagsupplägg, då är hela deras affär i gungning. Alla som har varit med och kört större projekt vet att är det ett prestigeprojekt, är det någonting som vi ska bygga en affär på, så måste vi lyckas. Annars är hela allt åt skogen. Detta ser jag som den viktigaste försäkringen överhuvudtaget vi kan ha inför framtiden. Som sverigedemokrat så vill jag dessutom avsluta med någonting som kanske inte alla tänker på. Men för oss är det viktigt att alla privata koncept som lanseras inte blir så luxuösa att entrépriserna blir för höga, så att vanliga människor inte har råd att gå dit. Och då kan vi med glädje konstatera att i detta avtal som finns så har entrépriserna stipulerats att inte bli högre än i andra jämförbara bad i Stockholms län. Detta är mycket viktigt. Tack för mig. Tack. Då går ordet till Gunnel Nyman Gräf, Socialdemokraterna.
och därefter Ella Tegsten, Socialdemokraterna. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Självklart så bifaller jag, eller yrkar jag samma som Johanna Kvist, avslag på förslaget. Det är lite lustigt att höra detta om ideologisk soppa, för ni hade ju redan bestämt er innan ni fick utredningen. Men majoritetssidan har ju bestämt sig utan utredning, utan att ta reda på massa saker. Så att där faller ganska platt i marken det argumentet. Ja, vi har fått en utredning som äntligen är svar på några frågor, men inte alla. Och framförallt så finns det så många saker kvar som gör att det inte känns läge att sälja den här marken. Och det verkar vara det fulaste som finns, att äga. Alltså om det är kommunen som gör det. Men en kommun, det är ju en sammanslutning av dess medborgare. Det finns alltså ett skäl till att man vill ha rådighet över sånt som är viktigt i framtiden. Och det är sådana här markbitar som faktiskt betyder något i samhällsplaneringen framöver. Det handlar inte om någon liten remsa vid McDonald's eller något annat, utan det handlar om viktiga markområden som vi behöver ha för att ha rådighet över framtiden. Det är bara att se hur det har gått när vi sålde Nackahem. Vi har inte längre de verktyg som behövs för att ha en schysst bostadspolitik i Nacka, där vi kan se till att människor har råd att bo i hyresbostäder med vettiga hyror. Det finns också en massa andra saker som är oroande och inte vet vad som händer i framtiden. Vad händer om företaget går konkurs? De här bolagen måste också gå med vinst. Det är ingen välgörenhet som ska åstadkommas genom de här företagen. Så återigen avslag på förslaget till försäljning. Tack, då går ordet till Ella Tegsten, Socialdemokraterna, och därefter Josi Rundqvist, Nackalistan. Vi har med upprepade tillfällen påpekat att det finns en stor brist på idrottsytor i Nacka. Framförallt nu när vi bygger stad. Och det är för att när staden väl är byggd, då kan vi faktiskt inte riva hus för att etablera fler ytor. Och att Moderaterna hellre säljer mark än behåller rådigheten över marken, det är faktiskt en av orsakerna till att vi faktiskt just idag har en så hög brist på idrottsytor. Vi Socialdemokraterna vill ha en simhall i Mysjö, men det är viktigt att fundera på hur den kommer till. För det är inte bra att vi tappar rådigheten över marken, eftersom att vi sikt inte vet förutsättningarna om 33 år. Det fanns också bara en anbudsgivare. Vi vet därför inte om den här marginalen på 14 miljoner som de tar upp faktiskt verkligen är 14 miljoner. Eller kanske 30 eller 50 miljoner. Det kan faktiskt inte ni garantera. Det är bra att underlaget innehåller jämförelse med fler simhallar. Det ska inte underskatta att det faktiskt var bra underlag framtaget på så kort tid. Men den huvudsakliga jämförelsen sett till kostnad, den görs faktiskt med Näckenbadet. Och det här är trots att det underlaget alltså det står faktiskt i underlaget att Näckenbadet är mer komplext, fast det skriver inte exakt vad, men vi kan nog tolka att det kan bero på att banken ville inte ge samma entreprenör som tar över det här projektet lån, för att förutsättningarna för Näckenbadet var så dåliga. Och det är alltså det alternativ som vi huvudsakligen sätter kostnad jämför oss med. Och vi jämför oss därmed med ett alternativ som har gått långt över budget och som kommunen också kan anses ha fått ärva från entreprenören, där förutsättningen gick hem. Jag säger inte att det här skulle hända med Mysjö simhall, men jag säger att Moderaterna har ännu en gång stelat sig blind på sina ideologiska skygglappar där allt ska säljas ut och allt ska privatiseras och att inte lyssna på väl argumenterade farhågor. Vi saknar även en moderbolagsgaranti eller en kapitaltäckningsgaranti med hemtag. Därför är den snabbaste och det kanske den enklaste vägen just nu inte alltid den bästa. Och att sälja ut marken och förlita sig på att marknaden ska lösa alla våra problem är inte ett ansvarsfullt agerande. Tack. Då är det Josi Rundqvist, Nackalistan, och därefter Mats Gerda, Moderaterna. Simhallsbygget i Kiruna har ju lyfts fram här som ett exempel där kostnaderna har skenat. Och man kan ju fråga sig varför man inte istället jämför med simhallar i Stockholmsområdet, som Lidingö och Ekerö, som min partikollega Kristina Granlund nämnde, där förhållanden och kostnader borde vara ungefär liknande som de i Nacka. För informationens skull så handlar det i Kiruna om en simhall i två våningar som när det öppnar kommer att kunna hålla både motionssim, kanotträningar och relaxkvällar samtidigt. Är det något sånt vi kan vänta oss i Mysjö eller Näckenbadet? Nej, det är ju inte det. Här är det ganska traditionella simhallar. Näckenbadet blir dessutom ett ganska litet badhus med bara 6 banor i 25 meters bassäng förutom undervisningsbassängen.
Enligt avtalet för Myrsjö simhall ska Nacka betala en hyra på nästan 24 miljoner årligen till Hemtag. Och det ska räknas upp med konsumentprisindex. Jag roade mig med att räkna lite på det. Om Riksbanken mot förmodan skulle lyckas med sitt inflationsmål på 2% under alla de 33 år som avtalet ska gälla, så kommer kommunen att behöva betala 45 miljoner det sista året. Men om inflationen varit som nu under det senaste året, 11%, ja, då räcker det med att det inträffar en eller två gånger under dessa 33 år. För då är vi uppe i över 50 miljoner i hyra per år. Är det rimligt? Om kommunen äger simhallen så blir det billigare med åren. Så det alliansen gör och andra partier som röstar med dem är helt enkelt att skjuta riskerna och kostnader på framtida Nackabor. Och nu står det ju också klart att Nacka bygger simhall på två tomter med dåliga markförhållanden. Det nya Näckenbadet på förorenad sankmark och Myrsjö badhus som byggs i en sumpskog. Då går ordet till Mats Gerda, Moderaterna, och därefter Jan Salomonsson, Vänsterpartiet. Tack för ordförande. Ja, jag tror att fullmäktige var enigt när vi tog detaljplanen för att kunna bygga en simhall i Myrsjö. Även Nackalistan var nog för det där. Ni kanske inte visste vad ni gjorde, det vet ju inte jag. Det som är intressant här, argumenten jag har hört från Socialdemokraterna handlar om att vi har inte rådighet över marken om vi säljer den framöver. Och det andra är vad händer om 30 år när avtalet går ut. Det är de två argumenten som framförs. Okej, rådigheten över marken, den har vi med detaljplanemonopolet. De kan inte göra vad de vill med marken. De kan inte riva den och bygga bostäder eller kontor eller någonting annat. Det här är idrottsändamål. Det avgör detaljplanen. Och det argumentet som ni har på vänstersidan, det är ju att kommunen ska alltid äga all mark. Vi hörde det för någon timme sedan kanske när det handlade om industritomter i Älta. Skulle kommunen fortsätta äga marken under industribyggnaden som företaget har? Det andra då, vad händer om 30 år? Ja, simhallen står kvar. Vad händer med alla andra lokaler som vi hyr? Till exempel gymnasieskolan YBC i Sickla som vi hyr av Atrium Ljungberg. Avtalet går ut, ja, vi hyr det vidare. Den står kvar. Det är inte något märkligare än så egentligen. Sen är det intressant när Nackalistan och vänstern vill liksom prata ekonomi. Yes, vi har svart bälte i ekonomi från alliansens sida. Vi har en av Sveriges lägsta skatter, vi har AAA-rating, vi har låga lån. Vi kan faktiskt det här med ekonomi. Vi hushållar med skattebetalarnas pengar varje dag. Vi skulle inte göra någonting som äventyrar det. Tvärtom, vårt förslag är ju minimal risk för kommunen. Medan ert förslag är maximal risk för kommunen. Jag tycker inte vi ska utsätta Nackaborna för den risken. Och därför ska vi bifalla kommunstyrelsens förslag idag. Tack. Tack. Då är det Jan Salomonsson, Vänsterpartiet. Och därefter Thomas Ottosson, Vänsterpartiet. Tack så mycket, fru ordförande, ledamöter och Nackabor. Det var nästan ett perfekt upplägg till mig. Tack. Jag ville faktiskt säga precis det. Att jag representerar ett parti som nästan alltid föredrar kommunaldrift när det gäller sånt som är till för alla. Men det betyder inte att jag behöver stå här och rapa det om och om igen. Jag kan faktiskt prata om det som står i underlaget. Det har pratats mycket om risker. Jag vill börja med att titta på, i underlaget pratas om byggkostnader. Och om byggkostnaderna skenar med 30 miljoner, ja, då kostar det 19 miljoner mer sammantaget för oss än om vi har privat ägande. Men i det så finns inte med att fastigheten står kvar. Alla eventuella prisökningar för marken finns kvar i vår kassa. Förstår inte med. KPI pratas om som någon slags evig, som Jussi var inne på, evig statiskt värde. Men energipriser som tas upp påverkar de KPI? Ja, det gör de. Räntor som tas upp påverkar de KPI? Ja, det gör de. Det är därför Riksbank jobbar mot SPIF. Om vi får in det avtalet så blir jag jätteglad. Även om jag inte vill ha det. Extra funktioner har nämnts. Gymmet. Jag upplever inte att det är jättestor brist på gym i Nacka. Men om det är så att inträde i simhallen ger inträde till gymmet, då är det förstås ett extra värde för medborgarna. Men är det det som gäller? Konceptet har tagits upp. Jag vill säga jättetydligt, vi i Vänsterpartiet är jätteintresserade av miljömässigt starka koncept för simhallar. Vi är jätteintresserade av koncept som förlänger deras livslängd. Och vi vill gärna köpa dem som kommun. Tack för mig. Då går ordet till Thomas Ottosson, Vänsterpartiet.
och därefter Kristina Ståldal. Ja, tack för ordet. Det gick ju för fort tiden där så att jag hann inte klart. Men jag skulle bara säga det att när det gäller Nya Karolinska så har ju de väldigt bra sjukvård. Det är inget problem. Problemet är att de inte har en bra budget. Och jag förstår så ligger Nya Karolinskas budget 2 miljarder back. Så att det är ju inte det vi vill åstadkomma här. Men ett scenario som är en risk, och det är ju att det är faktiskt en fastställd hyra. Man har ju bestämt hur mycket det får kosta varje år. Vilket gör att man har ingen möjlighet att budgetera från kommunens sida från år till år, som vi pratade om det tidigare. Det är en fördel att kunna lägga en budget som tar höjd för vilka kostnader som det faktiskt är. Det betyder ju att när hyran är fastställd så finns det inte så mycket kvar som man kan göra för att få företaget att gå runt. Eller hur? Hyran kan man inte få mer utav. Då måste man göra på något annat sätt. Då kan man höja entrépriserna. Och då kan man säga att Medley idag ligger 30 kronor över Stockholms stad. Till exempel redan på idag i Tyresö kostar det 30 kronor mer. Man kan förstås minska personalkostnaden. Då blir det färre anställda. Man kanske har mindre utbildad personal. Man kan välja att försämra arbetsmiljön. Företaget kan ju också välja att ha sämre kvalitet på miljö- och klimatarbete. Vid val av produkter och metoder kommer företaget behöva välja billigare alternativ även om det ger sämre miljöresultat. Vänsterpartiet har ofta en annan syn på ekonomi och politik än före detta riksbankschefer. Vänsterpartiet ser samma risk för dålig ekonomi och styrning i den här affärskonstruktionen som Lars Heikensten och Kommuninvest. Vi röstar nej till ett nytt ekonomiskt haveri lik Nya Karolinska i Myrsjö. Tack för ordet. Då gror det till Kristina Ståldal och därefter Kristina Granlund, Nackalistan. Ja, just det, precis. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag har några bilder här som ni kan ta del av. Och det är från en tidigare presentation och utredning som gjordes. Presenterades på fritidsnämndens sammanträde av en tjänsteperson i Nacka. Som med det här, bland annat med det här, beskrev risk och ekonomiska faktorer i eget ägande respektive externt ägande. Märkligt nog så presenterades inte den här utredningen senare på kommunstyrelsen när ärendet var aktuellt igen. Trots att jag då frågade efter det här materialet varför vi inte fick se det och ta del av det. Och det fick jag heller inget uttömmande svar på. Det tycker jag är väldigt märkligt. Kan det vara så att utredningens resultat inte gillades av majoriteten? Jag och min grupp bakom mig är angelägna om bara att anta ett ekonomiskt och praktiskt korrekt och bra långsiktig lösning för simhall. Vi är inte bundna av den ena eller den andra modellen. Men med de här bristerna i utredningarna så är det väldigt svårt att kunna ta ställning faktiskt i dagens läge. För det ska överensstämma med Nackas uppsatta ekonomiska mål för verksamheten. Och i bild 8 och sen 9, bild 9, där kom man fram till en skillnad i ekonomi på någonstans mellan 8 till 10 miljoner kronor per år på driften. Det är nog så att det är dyrare i början med drift i egen verksamhet och billigare långsiktigt. Men det skulle göra en skillnad på 300 miljoner på 30 år ungefär. Vad säger kommunens revisorer om det här? Uppnår vi målen om bästa möjliga verksamhet till lägsta möjliga pris?
Vad gäller förseningen av simhallen för att vi krånglar och vill ha underlag som är värda namnet, så är det, kan det gälla några månaders försening jämfört med nästan 40 år som det här ärendet mer eller mindre har tagit och Bo har velat haft och man har utrett simhall och så vidare. Jag har lite frågor också. Varför fanns inte den här utredningen med underlaget som delgavs kommunstyrelsen vid behandling av ärendet, trots att jag frågade efter det då? Varför kan inte de som till exempel nu ska bygga nya Näckenbadet i kommunal regi också låta bygga Mysjö simhall till exempel, efter upphandling naturligtvis, enligt en miljövänlig modell som nu beskrivs i tjänstehandlingen? Ja, jag återkommer med fler frågor. Då gror det till Kristina Granlund, Nackalistan, och därefter Cecilia Garner Larsson, Moderaterna. Ja, det har ju pratats mycket om miljövänligt byggande och låga koldioxidutsläpp. Det är verkligen bra att vi här i Nacka börjar tänka på även sådana saker. Till exempel då att man inte behöver spränga lika mycket med den här nya innovativa sättet att bygga simhall. Vi har ju faktiskt sprängt väldigt mycket här inför de här nya gatanbyggandet och tunnelbanan. Så att det är ju bra att vi börjar tänka på det nu, måste jag säga. Det är lovande med den här nya innovativa sättet att bygga. Och skulle vi kunna helt enkelt låta Koba bygga det här åt oss på ett miljövänligt sätt och behålla den i vår ägo? Eller är det någonting som säger att det måste vara just Hemtag för att vi ska kunna bygga innovativt, i min fråga? Jag kanske har missat någonting. Ekonomi, det är ju ganska trist, men det är viktigt. Som vi sett i kalkylen för simhallen, först blir det dyrt för kommunen att äga själv. Men på sikt blir det billigare för varje år som går under simhallens hela livslängd. Låter vi Hemtag bygga och driva gör vi det däremot billigare för nuvarande invånare, men dyrare för framtida Nackabor. Det känns inte riktigt bra. Vad vet vi egentligen om hur framtidens ekonomi i Nacka ser ut? Det är ju inte helt omöjligt att vi går mot kärvare tider. Inte minst med tanke på byggandet av tunnelbanan och andra väldigt stora och dyra projekt som vi har dragit på oss. Hur vi har Hemtag vet vi inte vad vi får för kostnader efter de första 30 åren. Det kan bli ordentligt dyrt. Hyreskostnaden för kommunen kan komma att höjas med mer än de 2% som används i kalkylen. KPI i februari i år var som exempel hela 12%. Och fastighetskoncernen SBB, som jag nämnde förra KF, de höjer sina hyror för kommunens lokaler med 10,9% i år. Tack. Då går ordet till Cecilia Garner Larsson, Moderaterna, och därefter Johanna Kvist, Socialdemokraterna. Mm. Jag tänkte att jag skulle ta upp lite av de här argumenten som har kommit. Nackalistan vill ju att vi ska jämföra med simhallar här i Stockholm, så jag gjorde snabbt det. Ekerö simhall blir 12 miljoner dyrare än budget. Täby, som jag sa i mitt förra inlägg, ligger 48 miljoner över den budget som fullmäktige tog. Och Lidingö är inte klart än, så där går det inte att se exakt vad det kommer bli. Det är också väldigt intressant att oppositionen först är så otroligt upprörda över att vi inte har fått de underlagen som man efterlyser. Och sen när vi får dem, då är de ändå inte bra, utan då ska vi ta upp gamla siffror och underlag som är överspelade sedan månader och år tillbaka. Då förstår jag inte riktigt varför vi ber tjänstemännen lägga ner både tid och kraft på att ta upp och verkligen göra en seriös genomlysning. Vänstern hävdar också att det alltid är billigare att äga själv. Ja, men en simhall är inte samma sak som att till exempel ta över eller sälja en skola. Utan här pratar vi om ett jättestort projekt som inte ens finns idag. Och nej, vi kan inte bara ta privata företags innovativa teknik och ge de ritningarna till byggaren och säga att vi ska bygga det här själva. Då får vi nog liksom göra jobbet själva också, och det har vi ingen kompetens för.
Och till sist vill jag bara bemöta det här med ideologiska skygglappar. Ja, men vem är det som har ideologiska skygglappar? Vi bygger multihallen i Fisksätra i kommunal regi. Vi bygger Näckenbadet i kommunal regi. Jag hörde ingen här förra fullmäktige som frågade om vi inte ska ta in privata kalkyler på ridhuset i Velamsund. Det var ingen från oppositionen som sa det. Så vem är det egentligen som har ideologiska skygglappar? Ja, inte är det vi i alla fall. Bifall till förslaget. Då går ordet till Johanna Kvist, Socialdemokraterna, och därefter Johan Krog, Centerpartiet. Tack för ordet. Fullmäktigeledamöter Nackabor. Rådigheten, den tappar vi inte, sägs det. Men jag skulle vilja säga, jo det gör vi, för vi har ju faktiskt sålt marken. Och då tappar vi rådigheten över den när vi inte längre äger den. Och poängen med att äga mark, det är ju också kunna använda marken till där vi tycker att den behövs för. Eller där vi vill som ska vara där. Och nu förtätas också Orminge. Och då tycker jag att det kan vara bra att också ha rådighet över mark i närheten av Orminge centrum. Sen skulle jag bara vilja säga att en majoritet här i fullmäktige ville ha bättre och mer underlag, alltså en jämförelse. Men alliansen vägrade. Och nu så står ni här i talarstolen och klagar över ett majoritetsfattat beslut. Och man kan ju tycka vad man vill om Socialdemokraternas linje i den här frågan, eller där vi yrkade på idag. Men jag kan nog inte vara ensam om att tycka att det faktiskt blir konstigt att man å ena sidan ger tjänstemännen beröm för bättre underlag, men samtidigt klagar på oss som faktiskt drev igenom att vi borde ha bättre underlag. Tack. Då är det Johan Krog, Centerpartiet, och därefter Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Tack så mycket, ordförande. Det har ju lyfts lite om den här andra gamla utredningen, men den är just vad jag sa, gammal och inte aktuell i det här fallet. Så det är bra att vi håller oss till de aktuella underlagen för det här beslutet. Också det här som har lyfts att ja, men kan vi inte använda den som bygger Näckenbadet för att bygga den här? Nej, det kan vi inte per definition göra, utan vi måste upphandla enligt konstens alla regler och då får vi se vem som vinner. Så det är inte bara att använda den som gör det. Detsamma är om vi skulle upphandlat och byggt simhallen själv, så är det inte säkert att den här aktören hade vunnit den upphandlingen heller. Så att det där kan vi bara spekulera fram och tillbaka om vem som skulle bygga vad. När det gäller rådigheten över marken så tycker jag diskussionen är märklig. Det är ju precis som Mats sa, att vi har detaljplanemonopol. Den här detaljplanen säger idrottsändamål. Så länge inte vi ändrar detaljplanen, vilket jag inte tror så många här inne, möjligen Nackalistan som tyckte uppenbarligen att det här också är en dålig plats att bygga simhall på, ändrar detaljplanen så kommer det här gälla. Och jag tror inte att vi har någon ambition att ändra detaljplanen. Så att där tycker jag att vi har ganska mycket rådighet över marken. Och skulle det vara så att kommunen endast har rådighet när vi äger marken, ja då har nog Sveriges kommuner ganska stort problem med sin rådighet och sitt planmonopol. Jag tycker faktiskt, om man tycker att det är tråkigt, jag tycker också att vi glömmer bort lite av de mjuka värdena. Miljöklimaten är ett viktigt argument i det här. Men också att de som yrkar avslag idag yrkar ju också på att simhallen blir flera år försenad. Det är många barn som kommer få inte kunna simma i sitt närområde tack vare, eller nu förhoppningsvis så går det här igenom, men om oppositionen hade fått som de vill så får de faktiskt vänta på innan de kan simma nära sitt hem. Det tycker jag är tråkigt, för vi behöver fler som simmar, inte färre. Tack. Tack, då är det Monica Brohede Tellström, Liberalerna, och därefter Kristina Ståldal. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag måste först bemöta, det är många här faktiskt från lite olika håll som har talat om ideologiska skygglappar. Jag begriper inte det överhuvudtaget. Nackalistan stod här eller en företrädare för Nackalistan stod här och var stolt över att man inte är begränsad av någon ideologi. Jag måste ju säga att som liberal så är jag otroligt stolt över att vi är ett parti som är baserad på idéer, tankar. Väljarna, Nackaborna, ska ha någon form av idé om vad kommer man att tycka framöver i alla de här frågorna som man inte riktigt vet när man går och röstar på valdagen. En ideologi är ingen begränsning, det är en styrka för ett parti. Och jag har all respekt av det skälet, all heder åt Vänsterpartiet som inte på något sätt skäms över att man har en ideologisk ståndpunkt i det här. Det är väl ingen skygglapp, det är ert rättesnör i frågan. Sen håller vi inte med varann, och det är ju därför vi debatterar här i salen.
Jag skulle säga det att också då, rådighet över marken, det är jätteintressant. Varje gång den frågan kommer upp, alltid av Socialdemokraterna som använder just det begreppet, då handlar det ju faktiskt inte om den typen av rådighet som Johan Krog talar om här och Mats Gerdau. För planmonopolet, det har vi i kommunen. Den typen av rådighet, den har vi ju fortfarande kvar. Däremot, på det här viset så har vi inte kvar rådigheten att sluta ha en simhall, bygga bostäder, göra annat. Men det vill vi ju inte. Vi vill ha en simhall här. Det är väl alldeles ypperligt. Var tydliga med det då. Och säga att nej, men vi kanske ändrar oss. Om 5 år kanske inte vill ha simhallen där och vill riva den. Ja, då är det ju dumt att göra på det här viset. Men vi vill ha en simhall där. Alltså är det alldeles ypperligt att de som äger den och driver den också har rådighet över hur den fungerar. Sen tänker jag, en stor skillnad. Ja, och min tid slut. Ja, okej. Tack, då är det Kristina Ståldal och därefter Kristina Granlund, Nackalistan. Tack för ordet. Oppositionen blir självklart upprörd över brister på information i underlag. Självklart är vi det. Det är nog revisorerna också. När de återkommande kritiserar just brister i underlag. Inte minst de viktiga projekt som detta och de ekonomiska konsekvenser som det kan bli. Och jag undrar igen, varför doldes underlaget som gav en annan bild när det då inte var gammalt när det presenterades på kommunstyrelsen? Säg som det är. Ni dolde avsiktligt detta för att ni var bundna av er modell om en annan regi i driften av simhallen. Tidigare ganska nya utredningar som var då. Vad händer om exploatören inte klarar kostnaden för simhallen? Varför inte använda tjänstepersonal som nu till exempel engagerade Näckenbadet och vid behov anställa ytterligare specialistkompetent personal? Vad hindrar att en ny simhall i egen regi i Nacka inte skulle kunna byggas miljövänligt? Ingenting alls. Jag och den grupp som står bakom mig är väldigt, väldigt engagerade i att få en simhall till Bo. Men på grund av de här bristerna, frågetecken och det konstiga med döljandet av den här utredningen och så vidare så kan vi i nuläget inte annat göra än yrka avslag. Och nu gäller det ju markinnehavet som är nummer ett. Hade vi fått ett bra förslag från början, tillräckligt jämförande, så hade det möjligen kunnat bli på ett annat håll. Tack. Tack. Då går ordet till Kristina Granlund, Nackalistan, och därefter Mats Gerda, Moderaterna. Tack. Ja, problemet är ju inte att en kommun någon gång ibland säljer ut mark eller säljer ut skolor och hyr tillbaka. Problemet i Nacka är att vi redan har sålt ut väldigt mycket. Och det innebär ju att vi har mindre att sälja om vi skulle behöva göra det i framtiden. Sen det här med miljö- och energieffektivitet. Simhallar idag har energi- och miljötänkande. Det är liksom något självklart när man bygger. Med de höga energikostnaderna som vi har idag så tänker de flesta kommuner på att bygga så energieffektivt som det bara går. Både Ekerö och Täby simhall har förresten solceller på taket. En annan sak som jag hör som argument det är att hyrorna inte belastar kommunens skulder. Men enligt rådet för kommunal redovisning ska en kommun redovisa hyror som de här som vi får nu som en skuld i balansräkningen. Men det gör inte Nacka idag. Tack. Då går ordet till Mats Gerda, Moderaterna, och därefter Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Tack så mycket fru ordförande och åhörare och ledamöter här. Några saker till behöver man ändå kommentera. Det sägs att det finns ju återstå massor med frågor som man inte fått svar på. Men jag hör egentligen inga sådana frågor, utan det
Socialdemokraterna lyfter fram, det är att man tycker att kommunen ska äga marken. Det är ingen fråga. Det är en värdering, en synpunkt, en åsikt man kan ha. Jag tycker att det är en socialistisk åsikt. Det behöver man inte återremittera någonting för att få svar på, utan det, man tycker så, och det är helt legitimt att tycka så. Jag tycker definitivt inte så. Jag tycker det är bra att det finns en mångfald. Det hör ju jag också att oppositionspartier säger. Det är bra att det finns en mångfald. Men jag erinrar mig de beslut som jag har fattat under mina 10 år som kommunstyrelseordförande i alla fall. Så jag kan inte erinra mig ett enda förslag som Socialdemokraterna har varit för att vi ska, någon privat ska äga någonting. Det ska vara kommunalt jämnt. Risken skulle jag också gärna vilja höra. Åtminstone Nackalistan hör ju väldigt ofta av sig omkring risker med allting. Risk, risk, risk. Här nämner ni inte de risker som ni tycker att kommunen ska ta på er. Inte ett ord om risken. Tack så mycket. Tack. Då går ordet till Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Ja, ideologisk debatt kan jag ju inte bara hoppa ifrån sådär. Jo, det jag skulle säga var att den stora skillnaden, jag hör Vänsterpartiet, Thomas Ottosson talade väldigt mycket om saker som du var oroad för. Vad händer i framtiden? Vad händer om 30 år? Vad händer? Hur ska man få en verksamhet att gå runt? Det finns bara några sätt att få. Och det är ju här vi skiljer oss åt ideologiskt. För en liberal så är samhället så oerhört mycket större än bara det offentliga. Vi tror på individen, vi tror på entreprenörskapet och den drivkraft som finns. Det är ingen slump att det här handlar om ett företag som är sammanslutet av ett antal entreprenörer som är top-notch inom sitt respektive fält. Som har gått samman, kläckt idéer och på det här viset har kommit fram till en lösning som både är innovativ, kostnadseffektiv, smart och bra klimatmässigt. Det är ingenting som man bara snyter ut, utan det här handlar om att man har en drivkraft av att göra det här så bra som möjligt. Och det är ju den drivkraften som också är en styrka när det blir svåra tider. Det handlar inte om ett nollsummespel, att drar man ner en kostnad så får man upp en annan. Det handlar om att vara innovativ, få till nya idéer, skapa mervärden. Och det är det som entreprenörer gör som bäst. Och det är därför jag tror att det här är ett alldeles ypperligt tillfälle att testa de här goda krafterna. Det är så vi tillsammans bygger ett bra samhälle. Jag är lite tveksam om Thomas Ottosson har Vänsterpartiet har replikrätt. Jag hörde inte att du skulle... Du gjorde det, då ber jag om ursäkt. Då får Thomas Ottosson, Vänsterpartiet, replik. En minut, varsågod. Tackar. Jo, men jag hade ju naturligtvis ett ekonomiskt resonemang och det utgick ifrån tjänsteskrivelsen där det framgår att ett företags lånekostnader är högre än kommunens. Och Lars Heikensten berättade ju det också att kapitalkostnaden för en kommun jämfört med en privatägande när man måste också ha vinst i företaget, skiljer mellan 3,5-8%, påstår han. Så att det, på det sättet så kan man säga att det är ganska tydligt att det blir dyrare. Sen hade jag något annat bra på lut som jag glömde skriva upp. Jag får hoppa det. Tack för ordet. Då är repliken avklarad och därmed går ordet till Tobias Näsén, Moderaterna, och därefter Mikael Karlsson, Nackalistan. Tack så mycket för ordförande. Tack också för en bra debatt i den här frågan tycker jag. En sak som har varit uppe från företrädare för Vänsterpartiet är ju jämförelsen med simhallen och Karolinska universitetssjukhuset, och det fördes fram att det skulle vara stora underskott i Karolinska. Under den tiden som jag var regionråd i Region Stockholm så har vi alltså vänt Karolinska sjukhuset från ett ekonomiskt underskott till överskott. Och det var överskott i bokslutet 2020 och 2021, och nu ser det ut att bli det även 2022. Men hur det blir framöver nu när Vänsterpartiet är med och tar ansvar, det vågar jag inte utlova. Och sen vill jag också, apropå de här ideologiska skillnaderna som delvis är därför vi företräder olika partier, med om Vänsterpartiet hade fått sin vilja igenom, då skulle det vara så att det här privata ägandet, det ska ju övergå i allmänt ägande. Då skulle det inte ens finnas ett privat företag att kunna lägga ett anbud. Så tack för att det finns det och för bifall till kommunstyrelsen. Tack. Tack. Då är det Mikael Karlsson, Nackalistan, och därefter Jan Salomonsson, Vänsterpartiet. Fru ordförande,
fullmäktige. Jag försökte länge hålla mig utanför det här, men det gick inte till slut. Jag kände det här, Mats Kärra, du tar upp det här med risker och att vi, alltså, vi har haft jättesvårt med det här beslutet. Vi har analyserat det. Det var jättebra kompletteringar vi fick. Det var inte alls självklart hur vi skulle ställa oss i den här frågan, utan vi har vägt för- och nackdelar med varann väldigt, väldigt noggrant. Och vi har kommit fram till att bara för att någon annan äger det så försvinner inte risken ute i luften, utan risken finns kvar. Risken finns hos de privata istället. Det tar de en premie för. Det vi har försökt att beräkna är liksom, vad händer om den här risken blir för stor? Vart faller kostnaden då? Det är där vi skiljer oss åt. Enligt Mats Gerda så försvinner den kostnaden bara upp i luften, eller försvinner den upp i luften och allting löser sig. Det tror inte vi. Utan vi tror att om kostnaden blir för stor. När jag pratar med Hemsö så säger de, självklart räknar vi med avkastning på investerat kapital. Det är ju självklart så gör alla företag. Att tro i det här läget att de ska hålla på med någon generös välfärdspolitik bara för att Nacka kommun inte vill ha någon risk. Det finns ju inte, utan de tar ju en risk och det tar de en premie för. Blir det för mycket risk så kommer de vara tvungna att antingen försöka omförhandla det här avtalet eller gå i konkurs, för att det går inte att gå med underskott hur länge som helst. Om man går i 20-25 års underskott, det tror jag inte något företag kan. Och jag tror att den risken kommer vi inte ifrån från kommunens sida, utan där står vi. Och risken är att vi som idag i opposition sitter i majoritet och måste omförhandla det här avtalet då. Och den situationen, det är det vi vill undvika. Därför så tycker vi att det viktigaste beslutet är att det riktiga beslutet är att ta det här och yrka avslag i den här frågan. Tack. Tack. Mats Gerda, Moderaterna, har begärt replik. En minut, varsågod. Ja, Mikael Karlsson och Nackalistan och Nackabord. Det är beslutet som man ska fatta om man inte vill ta någon risk. Det är att avslå det här idag. För då blir det ingen simhall. Och det är det förslaget som ni står för faktiskt. Avslå allting. Bygg ingen simhall. Kom tillbaka om några år. Kanske så får vi se hur det blir. Det finns ju en påtaglig risk att det blir dyrare. Det finns en påtaglig risk. Vi vet inte vad elkostnaderna drar iväg någonstans. Vi vet inte vad räntorna är på väg någonstans. Materialkostnader ökar och ökar och ökar. Det är en, skulle jag säga, påtaglig risk som jag tycker faktiskt att det är bra i det här fallet att Hemsö och Hemtag tar. Visst, man kan säga precis som Mikael Karlsson gör att ja, det tar de en premie för. Ja, å andra sidan är det precis som Monica Broede säger här. De är mer innovativa. De har ett nytt smart koncept som man bygger som blir billigare. Men för kommunen som helhet så blir det ju inte dyrare. Och det är ju egentligen det som tjänstemännens utredning har visat här. Mikael Karlsson, Nackalistan, har begärt genmäle. En minut, varsågod. Tack för ordförande. Att vi skulle vilja försena det här, det är ju inget självändamål naturligtvis. Vi har stått här, du och jag har suttit i fullmäktige sedan 1900-talet. Vi har stått här i liksom 20 års tid och tjatat om den här simhallen. Att vi skulle vilja fördröja det, det är bara nonsens. Däremot så innebär ju att om vi vill göra en annan lösning så måste det ta lite längre tid. Så blir det automatiskt. Jag är den första att hoppas att vi här 2055 kan träffas här och jag kan stå här och säga att gud vad bra det blev, jag hade fel. Tyvärr så tror jag inte det blir så. Och jag hoppas och jag ser fram emot den dagen vi träffas då och att du kommer att säga att gud jag skulle ha lyssnat på Nackalistan. Tack. Då går ordet till Jan Salomonsson, Vänsterpartiet. Det känns ansvarstyngt och kanske får runda av det. Jag ska vara noga med att inte nämna någon vid namn. Jag vill bara säga apropå ideologisk debatt. Så det har framförts förut att det skulle på något sätt bidra till trovärdighet om man har framfört förslag om att privat alternativ ska utredas vid Vilansund. Jag upplever inte att det är mitt jobb. Det är ingen som tror att jag ska komma hit och göra det. Det är de som vill ha ett privat alternativ här som ska övertyga mig. Jag har inte tittat på gamla utredningar. Jag tittar på den här. Jag tycker den här inte håller. Så att allting som jag har sagt idag som ingen har bemött handlar om det som står i det underlag som vi fick nu. Jag tycker inte att det är ett rimligt förslag att sälja den här marken nu. Så jag yrkar avslag.
Då finns det ingen mer på talarlistan. Kan vi med detta anse diskussionen avslutad? Svar ja. Då har följande yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag, nämligen Mats Garda, Moderaterna, Cecilia Garner Larsson, Moderaterna, Gunilla Grudvall Sten, Liberalerna, Johan Krog, Centerpartiet, Karin Tellstedt, Kristdemokraterna, Desja Svenneborg, Miljöpartiet, Lars Alexandersson, Sverigedemokraterna och Tobias Näsén, Moderaterna. Avslag på kommunstyrelsens förslag har yrkats av Johanna Kvist, Socialdemokraterna, Thomas Ottosson, Vänsterpartiet, Kristina Granlund, Nackalistan, Gunnel Nyman Gräf, Socialdemokraterna, Kristina Ståldal, Mikael Karlsson, Nackalistan och Jan Salomonsson, Vänsterpartiet. Är detta rätt uppfattat? Svar ja. Förslag till propositionsordning. Jag ställer kommunstyrelsens förslag mot avslag. Kan vi göra så? Svar ja. Och då frågar jag, bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Avslås detsamma? Ja. Jag finner att kommunfullmäktige beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Voteringen begärd och ska verkställas. Då är voteringen avslutad och den har utfallit så att det har avgivits 37 ja-röster, 24 nej-röster, varför kommunfullmäktige beslutat bifalla kommunstyrelsens förslag. Tar vi reservationer och protokollsanteckningar. Då har vi kommit fram till ärende 16, en motion, förberedelser till kommunalvalet 2026. Den här motionen inkom den 17 oktober 2022 och då var Kristina Ståldal representerade Nackalistan och vidare så var den undertecknad av Lami Jatta Modig Nackalistan.
Och även här har kommunstyrelsen ett förslag till beslut och det lyder så här. Förslagen i motionen ligger i linje med det som framkommer i statsledningskontorets utvärdering av valet till riksdag, kommuner och regioner 2022 samt de rekommendationer som finns när det gäller planering och genomförande av framtida val. Det som föreslås i motionen kommer att beaktas framgent varför motionen därmed bör anses som färdigbehandlad. Tack, då går ordet först till Dominic Farmanville, Moderaterna, och därefter Mikael Karlsson, Nackalistan. Tack för ordförande, ledamöter och höra. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Stadsledningskontoret gjorde en utvärdering som omfattade hela arbetet med valet. Det vill säga från inledande förberedelse och beslut som antas redan ett år innan själva valdagen och den avslutande uppsamlingsräkningen onsdag efter valdagen. Rapporten ger en bra överblick av alla aspekter och detaljer som ska tas i akt inför genomförande av själva valen. Och det är säkerhet, tillgänglighet, bemanning, utbildning, lokaler med mera. Utvärderingen visar på att valet i all väsentlighet genomfördes på ett bra sätt. En uppfattning som delas av en enhällig nämnd när rapporten antogs vid sitt sammanträde den 6 december 2022. Vi noterar att det har uppkommit problem med köer bland annat vid förtidsomröstningen och vid själva valdagen. Valkansliet gav stöd till förtidslokaler för att lösa de problem som uppstod redan på första dagen och i den mån man kunde anpassa lokalen och rutiner, och det gjordes även på valdagen. Redan vid valdagen hade Val- och demokratinämnden ett kort sammanträde för att notera de problem som har uppkommit och hur olika lösningar hade under dagen hjälpt till bland annat förkorta köerna i vissa vallokaler och andra långsiktiga förslag. Viktigt att säga här också att varje avvikelse ska och har rapporterats till valkansliet och senare till valmyndigheten. Också, inför valen 2022 har valdemokratinämnden tagit del av eftervalsrapporten från tidigare val och hade vetskapen att en eftervalsanalys skulle utreda vilka förbättringsområden som finns att genomföra efter valen som skedde 2022 inför valen som är 2024, alltså det vill säga EU-valen och 2026. Detta görs efter varje val. Det är viktigt för vår demokrati att vi litar på våra demokratiska institutioner och att val genomförs på ett korrekt sätt. Det vill säga bland annat de är fria och hemliga. Flera internationella organisationer har granskat olika val i Sverige och kommit fram till att vi har ett robust valsystem. Tyvärr inte perfekt i de minsta detaljerna som vi kan läsa i rapporten. Men från den nationella nivå, det vill säga valmyndigheten, och den lokala nivå, det vill säga den kommunala valnämnden, arbetar alla för att stärka genomförandet av allmänna val i hela Sverige. Jag kan nämna till exempel att Nacka är ett växande kommun och vi arbetar på den lokala nivå med de nya utmaningar som ni tillför. Nya valdistrikt, flera personer som ska rösta i de här valdistrikten. Men det är inte bara förändringar enbart i Nacka som påverkar valen. Valmyndigheten bedömer i sin eftervalsrapport att den nya lagstiftningen med en avskärmning av valsedelställen har fungerat väl för att stärka valmyndigheten. Men att det har varit mycket utmanande för kommunen att hantera de köerna under röstmottagningen som effekt. Valmyndigheten varnar dessutom om inte några åtgärder vidtas före valen 26 finns det risk att problem upprepar sig eller eskalera. Valmyndigheten föreslår flera åtgärder i rapporten. Men som jag nämnde tidigare, det är viktigt med tillit och det är en viktig del av vår demokrati och hela valprocessen. Flera myndigheter har rapporterat försök av utländska blandning, fake news och tyvärr även hot och hat mot kandidater. Vi ser att om man ifrågasätter valprocessen och valresultaten i själva valen, ja, att ifrågasätta valprocessen utan bevis skapar misstro hos medborgare. Det ökar inte bara politiska föraktet, men det längre även ett direkt hot mot vår demokrati. Jag vill påminna, förekommer det oegentligheter eller pågår det brott så det är viktigt att man lämnar in en anmälan. Dessutom är det viktigt att lyfta att i en rättsstat krävs det att bevis ska åläggas för brott eller oegentligheter. Så att de ska styrkas. Insinuationer är inga bevis. Det skapar bara misstro och gör populism. Tack för ordet. Tack. Då går ordet till Mikael Karlsson, Nackalistan. Och därefter Lami Jatamodig, Nackalistan. Jag vill först börja med att säga att jag instämmer mycket av det Dominic Farmanville säger. Att jag tycker det är viktigt att vi har en stor
legitimitet bakom de valresultat vi presenterar. Den redovisning och den genomgång som man har gjort från val- och demokratinämnden är väldigt bra. Man lyfter mycket av de här problemen som vi har lyft i motionen, och vi tycker att man gör det på ett seriöst sätt och tittar verkligen på att förbättra rutiner. Det har lett till att vi tidigare har liksom yrkat bifall till tjänstemännens förslag eller kommunstyrelsens förslag då. Nu har vi inför fullmäktige tittat lite närmare på det här och upptäckt liksom att det vi saknar är egentligen någonting kring det här med valsedelställen och uppmärksamheten att de oegentligheter som har skett där. Nu när man har tagit de här röstblanketterna skymt, så har ju det ökat möjligheterna för att det händer konstigheter där. Och det har inte kontrollerats tillräckligt ofta. Jag kan inte se det när jag läser heller att det är det man koncentrerar sig på. Utan man pratar mycket om köer och man pratar mycket om flöden och sådär och tillgänglighet. Men just den saken saknar. Så att vi har faktiskt landat i att vi kommer att yrka bifall till den tredje att-satsen i vår motion. Jag sa inte det först för att jag ville förklara varför vi har ändrat oss. Men den tredje att-satsen vill vi yrka bifall till. Tack. Tack. Tog ordet till Lami Jatta Moding, Nackalistan, och därefter Kristina Ståldal. Tack, och jag vill tacka för det svar som ges till vår motion. Det val som genomfördes för ett halvår sedan var det första med en ny uppsättning lagar och regler som samtliga kommuner i Sverige behövde följa. Varje valår är förstås unik på sina sätt, och jag tvivlar inte på att våra tjänstepersoner gjort sitt bästa för att genomförandet skulle gå så smidigt som möjligt. Men vi har ändå till Nackalistan fått in synpunkter och själva observerat brister som bör åtgärdas åtminstone inom de kommande Europaparlamentsvalen. Det började med strul under förtidsröstningens första dagar, då valsedelsbåsen i ett par vallokaler inte tittades till tillräckligt ofta och valsedlar inte fylldes på i tid. Och även under valdagen fick vi veta att valsedlar i vallokalen i Vilans skola saknades till en början. Eftersom valsedlarna varit utan synhåll för valfunktionärerna är det extra viktigt att titta till dem ofta och regelbundet. Varje kvart har vi skrivit vår motion. Kan förvisso förvärra en eventuell kösituation, men kan riskera ändå att bli längre om någon väljare inte hittar den valsedelpersonen vill plocka. Dessutom hade funktionshinder svårt att komma in till vissa vallokaler. Vi måste ta alla dessa rapporter på allvar, och det var med anledning av detta som jag och Kristina Ståldal skrev denna motion. Anders Tiger skrev en protokollsanteckning för kommunstyrelsen att vi skulle vara insinuanta. Det stämmer inte alls. Det är sällan någon enskild persons fel att något inte riktigt fungerar som det ska. Och det är vårt ansvar som politiker att påtala brister. Svaret i den motion och den eftervalsrapport som presenterades i december ger svar på många av våra frågor. Men vi vill ändå skicka med dessa förslag på förbättringar som vi bör ta till oss för framtiden. Det ökar medborgarnas tillit till vad som är ett av de allra mest grundläggande ansvaren vi har som kommun. Tack. Då är det Kristina Ståldal och därefter Anders Tiger, Kristdemokraterna. Tack Lamin för en bra förklaring. Du var ju med på ett särskilt sätt i egenskap av representant för val- och demokratinämnden. Vad är viktigare under en fyraårsperiod än ett val? Det vill säga alla vuxna medborgares möjlighet att kunna avge en röst i ett demokratiskt val. Det finns inget viktigare. Tack för ett positivt svar från Alliansen på motionen. Av det svaret så skulle man kunna tro att motionen faktiskt skulle bifallas och att allt redan görs. Men tyvärr så är det inte så. Man behöver inte vara insinuant, men man har en skyldighet i att upptäcka brister där sådana fanns. Och det gjorde det nu i senaste valet, i valet innan och i valet innan dess. Jag har påtalat de bristerna, jag har ställt interpellationer tidigare och jag trodde att det skulle gå mycket mer friktionsfritt till detta senaste valet. Jag tycker att det jag hörde från en representant här, att man negligerar problemet och tar det personligt på något sätt, och det tycker jag inte man ska göra, varken negligera eller ta det personligt, utan försöka se problem där det finns och rätta till det.
Det är som sagt var inte första gången det finns brister, utan åtminstone tredje gången. Det har inte funnits valsedlar för Nackalistan till exempel, och också andra partier. Och det ska nämligen vara perfekta förhållanden när det är val. Och jag misstänker att det kan vara så att resurserna till val är för små. Alltså man behöver mer personal, mer utbildning, tekniska anordningar så att de med rörelseproblem kan kunna ta sig in. Och man behöver vara på tå när det gäller att vara beredd på förtidsröstningen, vilket man inte var till exempel i Orminge där jag var första dagen och såg det lätt kaotiska läget som var. Så det har varit alltså problem för personer som haft svårt att röra sig och ta sig. Det har varit för långa köer. Det har varit för alldeles på tåg för dålig uppsyn på vissa ställen, vissa tillfällen, av att tillräckligt med valsedlar finns i facken och så. Och jag undrar hur många som kanske inte orkade stå i de här köerna till exempel, som inte orkade rösta då och så. Och det här måste förbättras till nästa val. Jag vill inte uppleva det en gång till. Alla de här sakerna har jag inte upplevt tidigare sammanlagt. Men till exempel det här med valsedlar, precis vartenda val. Och jag och vi har gjort anmälningar och interpellerat om det och tagit vårt demokratiska ansvar. Jag hoppas ni också gör det. Bifall till motionen och reservation. Tack, tog ordet till Anders Tiger, Kristdemokraterna, och därefter Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Det mesta är sagt i den här frågan, uppfattar jag. Min efterträdare som ordförande i valdemokratinämnden, Dominique Feymonville, har gjort en uppräkning av det som har gjorts och det som görs regelbundet i val efter val. En noggrann och systematiskt arbete för att eliminera problem, för att förebygga problem och för att följa upp och dra slutsatser inför kommande val. Allt detta görs systematiskt i varje val av noggranna och plikttrogna tjänstemän. Sekunderade av en valnämnd som innehåller alla olika partier där man har haft möjlighet att få insyn. Man har haft möjlighet att ställa frågor, få svar på vad som kan tänkas vara problematiskt. Allt det där är synnerligen förtroendeingivande. Det är olyckligt med valsedelsproblematiken. Och jag skulle hävda att den i huvudsak beror på att vi har såna stora krav på att man ska kunna plocka valsedlar utan att det syns. Alltså den hemliga valprocessen, det är det som är det stora problemet, kombinerat med att vi har ett valsystem som bygger på att vi ska inte ens kräva elektricitet för att det ska gå att genomföra. Det är handräknat och det är papper och det är penna för att rita. Allt det där går att genomföra, och det är ett krav för att det ska finnas en trygghet att det här sker ordentligt. Och kraven i sig blir nästan lite kontraproduktiva, därför att det blir komplext och det blir köer. Och till det kommer att i det här valet så hade Valmyndigheten extra krav på den här noggrannheten med att man ska ha att de här valsedelsställen ska vara dolda. Allt det där jobbas hårt med av våra tjänstemän och förbereds systematiskt hela tiden. Därför tycker jag att det jag har sagt om att en sån här motion är insinuant och ifrågasätter att det går rätt till väga, det är ett problem i sig. Det är ett ytterligare ett problem som jag tycker är synnerligen olyckligt. Och jag vill hävda att med bestämdhet, efter att ha följt valdemokratinämndens arbete under ett par valperioder,
mandatperioder att det sker på väldigt bra sätt, och därför så är det olyckligt med den här typen av motion. Så att jag bekymrar mig över att Nackalistan håller på med den här typen av motioner. Jag anmäler en protokollsanteckning och yrkar på förslag till beslut. Tack, då är det Monica Brohede Tellström, Liberalerna, och därefter Dominique Farmerville, Moderaterna. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag skulle vilja tacka för en motion i ett angeläget ämne. Det är viktiga frågor att ta upp. Jag vet att det är allas vår angelägenhet att de fria valen går rätt till och att det är goda villkor för alla. Att det var stora problem i det senaste valet tror jag också vi är helt överens om. Men inte bara här i Nacka, utan faktiskt i de allra flesta vallokalerna över hela landet. Det är bekymmersamt. Och jag tror och hoppas också att vi inte är den enda kommunen som när Val- och demokratinämnden gjorde sin analys av valet, som ju har redovisats i det här ärendet, fann väldigt många punkter som man helt enkelt måste åtgärda framöver. Inte minst på grund av det nya regelverk som hade kommit och att det inte var helt självklart hur det skulle falla ut. Jag är väldigt glad över det svaret som har getts på den här motionen, det vill säga den rapporten som Valdemokratinämnden hade tagit fram. För jag tycker att man tar upp både de punkterna som finns i motionen och ett antal punkter till som är viktiga och angelägna. Och det jag och från Liberalernas räkning särskilt vill lyfta fram som viktigt och angeläget och som vi kommer att följa, det är just att ni pekar ut behovet av att ha dels att våga och orka titta på resurserna. Troligen kommer det att kosta mer nästa gång. Det är viktigt. Det är jag glad över att ni redan nu pekar ut, för det tror jag också. Och att ni pekar ut behovet av att ha en person som är ansvarig för tillgängligheten i lokalerna. Jag tror att det verkligen behövs. Det här är en fråga som vi har lyft några gånger och som jag är jätteglad över att man särskilt adresserar i den här rapporten. För det är viktigt helt oavsett om det är pandemi eller om det blir nytt regelverk och så vidare, att man ska kunna komma åt sin vallokal och kunna rösta oavsett om man sitter i rullstol eller just för tillfället har svårt att gå eller ont i sin rygg och så vidare. Så att väldigt glad för den rapporten som har tagits fram, och jag ser fram emot att vi under den här mandatperioden nu kan se till att det blir ännu bättre villkor nästa gång. Tack! Tack, då är det Dominique Farmerville, Moderaterna, och därefter Kristina Ståldal. Tack för ordet, fru ordförande. Ja, tillgänglighet, det är en aspekt som vi har tagit in redan i vår diskussion inom allianserna vid första mötet. Det vi tänkte också ta in av hjälp av tillgänglighetsrådet som vi har i Nacka kommun. Så att vi får i alla fall bredare kunskap från flera delar från civilsamhället så att vi kan genomföra de här förbättringarna också. Resurserna. Det finns inget tak i vad vi har från kommunstyrelsen gällande resurserna. De förbättringar som föreslås, de ändringar som föreslås, det kommer Nacka kommun stå för. Det har vi fått tydliga signaler från. Så det är ingen punkt som vi vid taget där kan säga att vi inte vill genomföra de här förändringarna. Nacka arbetar också redan nu för att uppmuntra valmyndigheterna att införa digitala röstlängd. Det är momentet exempel som finns där när man ska komma prickas av på listan. Det finns bara ett pappers version. Det ställer till det. Det är flaskhals som går igenom hela tillbaka. Så det finns ju delar som Nacka kommun gör rent fysiskt, rent praktiskt i våra egna lokaler. Men vi uppmuntrar också andra att införa förbättringar. Och valmyndigheten, bara för att nämna de här valsedlarna. Bara i Nacka kommun så fanns det 65 valsedlar bakom en avskärms ställe. 65 valsedlar med namn, alltså enstaka lista med partinamn, enstaka partilistorna med alla partier med varje persons namn på. Så att det är ganska förvirrande, och det har skapat för inte bara för enskilda som står bakom valsidan. Så att vi har tagit till oss de här frågorna och motionen, men också i rapporten som lyfter de här frågorna. Tack.
Tack, då är det Kristina Ståldal och därefter Lami Jatamodig, Nackalistan. Jag vill tacka Monica Brohede Tellström för en bra dragning av det här ärendet och så som jag till fullo instämmer i. Och jag är också glad över det svar som har kommit till den här motionen. Jag är bekymrad över Kristdemokraternas inställning i det här, alltså att man inte kan lyfta faktiska problem i en motion som dessutom har varit under tidigare val dessutom. Det tycker jag är problematiskt. Syftet med ett val, det är att hålla väljarna på gott humör primärt och i andra hand medarbetare. Men det som har varit brister, det är ju medel, alltså att man inte haft en ordentlig budget eller inte tillräckligt stor budget. För det var brister på folk och det var brister, tekniska brister och så vidare. Och hur ofta man kunde hålla koll och så här. Jag tycker det är allvarligt och så. Och vi måste bli bättre om Nacka ska vara bäst som kommun. Och det är ingenting man ska sopa under mattan, utan det här behöver man lyfta upp för det har varit tidigare. Tack. Då går ordet till Lami Jatamodig, Nackalistan. Tack. Är det olyckligt som politiker att påtala brister, framförallt sådana som återkommit flera gånger? Det tycker inte jag, utan det är att ta ansvar snarare. Det verkar ju som att vi är överens i grunden. Och även om det allra mesta fungerade väldigt bra under valet, som det gör överlag här i Sverige, vilket vi ska vara glada för, så kan det alltid finnas saker vi kan finlira. Vi kan alltid vara lite självkritiska. Igen, det handlar om att ta ansvar och handlar om att alltid bli lite bättre. Och Nacka är ju en relativt stor kommun här i Sverige. Jag vet att vi kan trycka på staten och valmyndigheten för att få till ett ännu bättre val, se till att de gör de åtgärder som krävs för att de problem som uppkom den 11 september kan undvikas till år 2026. Tack. Anders Tiger, Kristdemokraterna. Det är en självklarhet att man ska påtala brister. Nu finns det, hävdar jag, ingen påtalad brist i den här motionen som inte successivt hanteras av tjänstemännen och arbetas med och har arbetats med under varje val. Att helt eliminera alla problem som uppstår, det tror jag inte kommer vara möjligt. Det jag menar är att allt det här arbetas med successivt, systematiskt, hela tiden, redan. Och därför så tycker jag att det är olyckligt att antyda att det inte görs. Tack. Då är talarlistan tom. Kan vi anse att diskussionen är avslutad? Svar ja. Bifall till kommunstyrelsens förslag har yrkats av Dominik Farmanvill, Moderaterna, Anders Tiger, Kristdemokraterna och Monica Brohede Tellström, Liberalerna. Var det rätt uppfattat? Yrka Monica någonting? Ja. Ja. Tack. Mikael Karlsson, Nackalistan, har yrkat bifall till motionens punkt 3. Kristina Ståldal har yrkat bifall till motionen, det vill säga punkterna 1, 2, 3 och 4. Är detta rätt uppfattat? Svar ja. Då är mitt förslag till propositionsordning som följer. Jag ställer först kommunstyrelsens förslag mot Mikael Karlssons punkt 3. Härefter tänkte jag ställa kommunstyrelsens förslag mot Kristina Ståldals yrkande, vilket då är lika med bifall till motionen punkterna 1, 2, 3 och 4. Kan vi göra på det sättet? Svar ja. Då tar vi alltså fråga. Bifalles kommunstyrelsens förslag punkt 3. Bifalles Mikael Karlssons förslag. Jag finner att vi bifallit kommunstyrelsens förslag.
tar vi kommunstyrelsens förslag mot Kristina Ståldals förslag, det vill säga kommunstyrelsens mot bifall till motionen. Och då frågar jag, bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja. Bifalles Kristina Ståldals förslag? Jag finner att vi bifallit kommunstyrelsens förslag. Tar vi protokollsanteckningar och reservationer? Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna, Kristdemokraterna anmält protokollsanteckning, Socialdemokraterna, Nackalistan, Sverigedemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Kristina Ståldal anmält protokollsanteckning. Innan vi går vidare ska vi justera närvaron. Ella Tegsten, Socialdemokraterna, har lämnat och Emelie Friberg, Socialdemokraterna, har inträtt. Finns det ytterligare justeringar? Om icke så går vi vidare till ärende 17. En motion förtydligande av program för konst och kultur i det offentliga rummet. Ett återremitterat ärende. Där finns ett förslag till beslut som lyder följande. Kommunfullmäktige avslår motionen då programmet för konst och kultur i det offentliga rummet redan ger förutsättningar för att principen om armlängds avstånd tillämpas samt att det redan finns en synpunktshantering inom området. Motionen är därmed färdigbehandlad. Monica Brohede Tellström, Liberalerna, varsågod. Jaha. Man blir inte jag först. Jag yrkar bordläggning av ärendet. Då är det Jan Salomonsson, Vänsterpartiet, och därefter Mattias Kvarsell, Socialdemokraterna. Tack så mycket, fru ordförande, ledamöter och Nackabo. Jag yrkar bifall till förslagen i motionen. Remissvaret i tjänsteskrivelsen, som jag ser det, bemöter vare sig förslagen i motionen eller de frågor som ställdes i samband med återremitteringen på ett sätt som tillfredsställer mig i alla fall. Allting verkar följa ungefär samma mönster. När Konstnärernas riksorganisation påpekar att program för konst och kultur i offentliga rummet saknar resonemang kring konstens egenvärde och principen om armlängds avstånd, så anser styret i kommunen att KRO har fel, Nacka vet bäst. När kritiken haglar mot Wall Street Nacka och DNA-koden och man befarar att den konstnärliga friheten har inskränkts, så anser styret i kommunen att all kritik bottnar i missförstånd, Nacka vet bäst. När vi i Vänsterpartiet föreslår ett förtydligande av program för konst och kultur med stöd i Myndigheten för kulturanalys och uttalanden om behovet av organisatoriskt skydd och ett tydliggörande av kommunens hållning i frågor om konstnärlig frihet, så anser styret i kommunen att det är onödigt. Nacka vet bäst. Det enda som har tillkommit sedan återremitteringen är att man ytterligare en gång framhåller att deltagandet i en förening som Nacka grundat och som både när det gäller medlemskapet och styrelseposterna domineras av Nackas förvaltning så till den grad att det är nog väldigt svårt att se skillnad på DNA-koden för föreningen och DNA-koden för Nacka. Det är oklart för mig hur en ideell, fristående och politiskt oberoende förening stadgar som plikttroget ställer krav på armlängds avstånd ska kunna anses relevanta för tydligheten hos Nackas program för offentlig konst. Eller göra de tillägg som vi och andra ser behov av helt onödiga. Till råga på allt så är den här föreningen just nu under avveckling. Så det blir ännu svårare att åberopa den föreningen stadgar i framtiden för att påpeka hur fria våra konstnärliga projekt är när vi jobbar med offentlig konst. Det jag tycker verkar bäst och enklast, det är att sluta insistera på att Nacka vet bäst och bara besluta helt enkelt att kommunens hållning kring konstnärlig frihet och principen om armlängds avstånd ska tas med explicit och tydligt i programtexten och att vi ska informera alla deltagande konstnärer om vad som gäller.
Den åtgärden har väldigt goda möjligheter att avstyra eventuella missförstånd i framtiden. Och jag kan inte säga att något egentligt skäl att låta bli har framförts. Tack. Nu är det så här att Monica Brohede Tellström, Liberalerna, har begärt att ärendet ska bordläggas. Och enligt den information jag har så kommer det att bli bordläggning, antingen via vanlig majoritet eller minoritetsbordläggning. Och det är så, för minoritetsbordläggning så krävs det endast att en tredjedel av närvarande ledamöter rösta för detta. Och med detta sagt så känns det väldigt onödigt att gå igenom allt det här, eftersom om nu ärendet kommer att bordläggas så kommer ärendet upp på nästa kommunfullmäktige. Annars får vi liksom samma debatt två gånger. Nu står Mattias Kvarsell här och ser väldigt besviken ut. Jag kan naturligtvis inte hindra att ni fortsätter, men det kommer att bli bordläggning, så att Mattias Kvarsell, du får väl avgöra hur du vill göra. Tack, vad snällt. Jag vill gärna ha ordet. Men jag förstår att ni är trötta, så att jag förstår om det inte är fler som begär ordet efter mig här. Men jag har laddat nu och tänkte säga det jag vill säga. Jag ska försöka vara underhållande och kort och inte dra ut allt för långt på detta. Konst- och kulturpolitiken måste bygga på armlängds avstånd. Det betyder att vi ska möjliggöra och efterfråga konst och kultur. Men vi ska inte styra innehållet. Det är inte lätt, men det är svårt. Och det är viktigt. Vi har sett avarterna i Sovjetdiktaturen och i Nazityskland. Och vi ser återigen hur yttrandefriheten begränsas i krigets Ryssland. Får man kritisera ledarskapets verklighetsbeskrivning? Nej, knappast. Det är direkt straffbart. Den fiffiga använder sig då av andra medel, sång, teater, konst eller film, för att gestalta det som inte är tillåtet att yttra. Pablo Picasso målade Guernica 1937, där han på ett tydligt sätt beskriver samtidens slakt av oskyldiga offer på en marknad i just staden Guernica. George Orwell skrev 1948 det litterära storverket 1984, som beskriver en dystopisk framtid och den totalitära statens lögner, manipulation och övervakning. Och nu senast 2022 Ruben Östlunds Triangle of Sadness, som på ett effektivt och humoristiskt sätt diskuterar klassamhället, privilegier, människovärde, ekonomi, marknad, krig och fred. Se den om ni inte har sett den. Den är bra. Den fria konsten och kulturen är med andra ord viktiga medel för yttrandefriheten. Man kan jämföra det med pressfriheten. Det gör det möjligt för lokal media att existera och bevaka politiken utan att lägga sig i vilka artiklar som skrivs, och finansieringen inte påverkas av vem som granskas. Samtidigt blir konsten intressant först när det finns ramar att förhållas till, att antingen hålla sig inom eller att utmana och gå utanför. Så helt aningslös får man inte vara. Det viktiga är att politiken är försiktig här. Och det är positivt att vi alla mer eller mindre tycks värna principen om armlängds avstånd. Och därför vill jag särskilt lyfta den andra att-satsen i Thomas Ottossons motion. Han föreslår att konstnärer som anlitas av kommunen får instruktioner om hur de ska göra om de utsätts för en politisk påverkan trots principen om armlängds avstånd. Jag föreslår att vi röstar i enlighet med förslagen i motionen. Tack. Tack, då är det Joel Allerstedt, Miljöpartiet, och därefter Lami Atamodig, Nackalistan. Ja, fru ordförande, ledamöter, åhörare. En armlängds avstånd är en grundläggande princip för kulturen i Sverige, och principen har under vintern blivit en het fråga i den kulturpolitiska debatten. Den berör vikten av att alla medborgare ska ha möjlighet att ta del av konst och utöva kulturskapande på lika villkor och utan pekpinnar.
Den innebär att även när kultur är officiellt finansierad eller oavsett finansierad utövas inom ramen för kommunens verksamhet så ska det offentliga inte lägga sig i huret, det vill säga hur något görs, ser ut eller gestaltas. Särskilt viktigt är detta på kommunal nivå när det inte finns myndighet på samma sätt som på statlig nivå utan politiken både fattar beslut om finansiering och verkställande. Det handlar om frihet för konst och kultur i det offentliga rummet, i den gestaltande livsmiljön på våra bibliotek och i alla våra verksamheter från kulturskola, förskola och äldreomsorg. Vi ser ett stort värde i att förankra innebörden av principen om en armlängds avstånd för att det aldrig ska råda några tvivel härom. Politiker får inte bestämma över det konstnärliga innehållet. Så jag yrkar på bifall till förslag på motion. Tack. Tack, då är det Lami Jatta Moding, Nackalistan, och därefter Leonid Jurkowski, Sverigedemokraterna. Tack för utförande. Jag ska hålla mig riktigt kort, för jag tänker att det inte står något tvivel om var Nackalistan står i frågan. Det vill säga att det under Wall Street Nacka absolut inte hölls något armlängds avstånd mellan politiker och tjänstepersoner och konstverken i fråga. Kritik från konstnärer måste tas på allvar. Vi måste ta till oss detta. Det handlar om att bygga upp förtroende igen. Tack. Lena Djurkowski, Sverigedemokraterna, därefter Kristina Ståldal. Tack för det. Då är det Kristina Ståldal. Jag säger ungefär samma sak som Leonid säger. Jag sparar på krutet till nästa gång. Men jag yrkar bifall till bordläggningsförslaget. Jag tror att det kan komma något gott ut av det. Så att bifall till det, även om det inte gör någon verkan. Tack. Lami Jatta Moding, Nackalistan, varsågod. Jag yrkar också bifall till bordläggningsförslaget. Då är talarlistan tom, men diskussionen avslutad. Svar ja. Då har jag noterat följande. Monica Brohede Tellström, Liberalerna, har yrkat att ärendet ska bordläggas. I detta har Kristina Ståldal instämt, liksom Lami Jatta Modig, Nackalistan. Mattias Kvarsell, Socialdemokraterna, har yrkat bifall till motionen. Är detta rätt uppfattat? Svar ja. Så det är Jan Salomonsson. Yrkade. Tack. Noterar vi att Jan Salomonsson och Vänsterpartiet också yrkade bifall till motionen. Då är förslag till Joel Allerstedt, Miljöpartiet, yrkade också bifall till motionen. Då tänkte jag föreslå följande propositionsordning. Jag ställer bordläggningsyrkandet mot avslag, och utifrån den hur detta utfaller så tar jag ställning till resten sen. Kan man göra på det sättet? Svar ja. Och då frågar jag, beslutar vi bordlägga ärendet? Ja. Avslås bordläggningsyrkandet? Jag finner att vi beslutat bordlägga ärendet. Och det innebär att detta ärende kommer upp på nästa kommunfullmäktige. Protokollsanteckningar eller annat i detta? Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna,
Kristdemokraterna, Socialdemokraterna, Nackalistan, Sverigedemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet, Kristina Ståhl. Tack. Då har vi kommit fram till ärende 18, inkomna motioner och interpellationer. Första motionen, det är en motion inrätta en fritidsbank i Nacka. Det är en motion av Henrik Frank med flera från Socialdemokraterna. Får motionen väckas? Svar ja, och den remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Nästa, en motion inför valbarhet mellan friskvårdstimme och friskvårdsbidrag för medarbetare inom Nacka kommun. Det är en motion av Henrik Frank med flera Socialdemokraterna. Får den väckas? Svar ja, och den remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Motion nummer 3, tjänstepersonsbudget för lika förutsättningar. Det är en motion av Desja Svenneborg med flera Miljöpartiet. Får den väckas? Svar ja, och också denna remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Motion 4, buffertzoner in till skyddad natur. En motion av Desja Svenneborg med flera Miljöpartiet. Får den väckas? Svar ja, remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Motion 5, satsa på seniorboende i jaktvarvsområdet. Det är en motion av Kristina Ståldal. Får den väckas? Svar ja, och också denna remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Motion 6, problem med snöröjning av bussgator och gångbanors säkerhet. Det är en motion från Kristina Ståldal. Får den väckas? Svar ja, remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Sen har det kommit in 3 interpellationer. Den första, acceptabel snöröjning i Nacka. Det är en interpellation från Kristina Granlund, Nackalistan. Och den är ställd till Natur- och trafiknämndens ordförande Peter Citrius, Moderaterna. Får interpellationen ställas? Svar ja, besvaras på nästa kommunfullmäktige. Nästa interpellation. Kommer kommunen att förbättra informationen till boende i nybyggda områden vid ett övertagande av allmänna anläggningar? Och eftersom Konstantin Irina, Nackalistan, är här, så är den numera undertecknad av Mikael Karlsson, Nackalistan. Och den är ställd till Natur- och trafiknämndens ordförande Peter Citrius, Moderaterna. Får den ställas? Svar ja, besvaras på nästa sammanträde. Interpellation nummer 3. Vilka positiva förändringar har uppnåtts med den nya modellen för rektorsområden i Nacka? Den interpellation från Kristina Ståldal, och den är ställd till kommunstyrelsens till ordförande för kommunstyrelsens verksamhetsutskott, Mats Gerda, Moderaterna. Får den ställas? Svar ja. Besvaras på nästa sammanträde. Då den minnesgode kommer ihåg att vi bordlade ärende 8, vilket var den tredje interpellationen. Och eftersom klockan endast är 20:49, så föreslår jag att vi behandlar denna interpellation nu. Och det är en interpellation om hur konstverk används inom ramarna för finansiering av konsten att skapa stad. Den interpellation från den 20 februari av Jan Salomonsson, Vänsterpartiet. Och den är ställd till kommunstyrelsens ordförande Mats Gerda, Moderaterna. Ordet är fritt. Titta, här kommer Jan Salomonsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Fru ordförande, ledamöter och Nackabor. Jag vill inleda med att tacka kommunstyrelsens ordförande för svaret, som innehöll många goda upplysningar om historiken kring konstverkets uppförande och försäljning.
Jag tror att min interpellation kanske bottnar i en skrivelse i den här detaljplanen som kanske inte var riktigt korrekt, och jag vill därför passa på nu och fråga om det är så. För det som står där, nu citerar jag, så står det: i projektet i väntan på tunnelbanan finns väntansfönster, tidigare belägen mellan Griffelvägen och Nacka Forum, i vilket exploatören har finansierat konsten att skapa stad för detta projekt. Men i interpellationssvaret så står det: i exploateringsavtalet regleras att exploatören JM ska medverka i kommunens arbete med konsten att skapa stad, där väntansfönster var en del i detta. Och det kan alltså vara så att jag trodde att det var hela delen, men att det bara var en del av helheten. Jag har tittat lite. Det verkar som JM inte har deltagit i någon del av konsten att skapa stad sedan 2018 och i väntansfönster. Men det är lite svårt att ta reda på. Det är överhuvudtaget lite svårt att ta reda på hur projekt med partners går till. Och på hemsidan där det finns information om hur man blir partner så hänvisas det till möten 2018. Så jag misstänker att den inte är helt aktuell. Jag vill också upprepa vad jag känner är kanske lite grann den implicita frågan i interpellationen som behöver någon slags svar. Och det är hur man resonerar kring att de som i framtiden ska flytta in på Enspännarvägen får fördel av en gestaltad livsmiljö i och med JMs deltagande i konsten att skapa stad. Tack. Tack. Då har jag ingen på talarlistan. Jo, Mats Gerda, Moderaterna, varsågod. Ja, tack för ordförande. Jag försökte redovisa vad som står i, som jag har uppfattat, exploateringsavtalet eller genomförandeavtalet med JM. Vad du citerade för annan text, det vet inte jag. Jag kan inte liksom kommentera den egentligen. Vad sa du? Okej. Okay. Ja. Jag misstror inte, men jag försökte titta vad som står i exploateringsavtalet eller genomförandeavtalet, och det uppfattar jag på det här sättet. Anledningen till kanske att JM inte har gjort mer, det var ju att Miljöstadsbyggnadsnämnden godkände eller tillstyrkte en detaljplan för här Enspännarvägen. Jag tror att det var i juni 2018. Men fullmäktige antog inte planen förrän i december 2022, alltså 4,5 år senare. Och det berodde ju på att man inte riktigt var överens om exploateringsavtalen förrän dess. Och då har man förhandlat och förhandlat, och kommunen har ändrat lite principer för hur vi ska ta ut exploateringsbidrag och sådana saker. Och det är klart, innan dess så kanske de inte har lust att göra så mycket mer än den här delen. Kan möjligen vara en förklaring. Jag tycker ändå att det står i exploateringsavtalet, som jag inte har framför mig just nu, att de ska delta och medverka i konsten att skapa stad. Så att jag ser fram emot fler sådana aktiviteter framöver. Tack! Nu har jag ingen på talarlistan. Kan vi därmed anse att denna interpellation är besvarad? Svar ja. Och 20.54 är klockan och vi är klara. Innan vi slutar så vill jag påminna om att alla protokollsanteckningar och reservationer måste vara tillhanda senast måndagen den 27 mars klockan 12.00. Nästa kommunfullmäktige äger rum måndagen den 24 april klockan 17.00. Då ber jag att få tacka alla för idag. Och ha det så bra tills vi ses nästa gång. Med detta avslutas kommunfullmäktige.